Men då är väl vi igång då med en ny vecka. Se det då. Mm. Det har inte hänt just ett jävla skit sedan Tibling tappade bort tjänstelegitimationen <laughs> i, i, höll på att säga, Blondinbella, men i alla fall Bella Nilssons troslåda. What? Ah, ja. Det har varit helt lugnt sån här så faktiskt. <laughs> Alla fronter. Ja, precis. Ja. Och... Vi har stora problem att fylla ut tiden i med det här. Ja. Ja, det verkar som att eh, på åklagarmyndigheten, där så verkar det som att man har förberett sig på något vis för att det skulle komma en sån här polisanmälan angående, eller ett krav på något vis att man skulle utreda då det här med Estonia. Ja, historiens vingslag och hålen i Estonia känns som att de är lite aktuella. Han Ridderstad är väldigt moloken igår på tv sägs det. Uppgiven, uppgiven tror jag var. Det hade ju inte förvånat mig. Nej, nej. Det kan ju vara så. Ja. Och de, ville veta om de, de ville veta om de här krigsmaterielgrejerna. De här Ericsson-bilarna ville de veta om också militärmaterialet som inte transporterades på militära fordon. Men typ. Mm. Ja det vill jag med så alltså. Vad ja. Vad fan är det där för något egentligen? Ja det kan man verkligen ja. fråga sig. Ja, det är mycket man kan fråga sig helt plötsligt alltså. <laughs> det har man kunnat hela tiden. Men man kan väl säga att det, det blir mer och mer skäl nu. Folk blir påminda hela tiden är nu om att det finns saker man kan fråga sig. Ja men de är inte på att göra det. De Nej var. men ska alltså, säga Piggnadsgraden blir ju större i alla fall. Eller hur? blir den ju Ja. Ja det är ju speciellt alltså, Vi säger att det är den eh, 23 september 2024. Mm. Ja det är en ny vecka. Och den måste jag nog säga flagga för att bli rätt så händelserik. Något. Ja. ja, faktiskt. Något, ja. Mm. Och när det är sån här eh, första dagen på veckan, vet ni, då är det dags. Då är det dags för ett måndags. Mm. Ja, lite magiskt. Så Mycket så. Mycket så, ja. Mycket magi då. Ja. Mm. Och Ja, först och sist börjar vi med att tacka för ert benägna bistånd och medverkan i det här folkbildningsprojektet. Tycker jag. Tack ska ni ha. Mm, Det här håller ju på att bli något eh, helt eh, galet stort faktiskt. <laughs> ja, det verkar han omsluta hela planeten. Verkar... Mm, mm, mm. Uh -huh. mm, lite så ja. Fan vet du, om det blir universellt också kanske. Det kanske det blir. Det vet man inte. Nej. Och ja, som sagt, som alltid det varmaste av tack för gåvor på Swish och på Patreon för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på Telegramtjänster. Det börjar bli lite krångel med den där Telegramsen. Ja. Mm. Okay. Ja, jag ja, har men det var varit. inte så, det, det, det hade vi nästan på känn att det skulle bli sådär. Mm. Yes. Har varit uppe och glunkat som det. Ja. Mm. Mm. Ja, det är mycket saker so som uh, kommer upp nu. Och det är inte bara Estonia utan Palmemordet kommer upp i Sundsvalls tidning också. No. Ah. Och den sista, en recension av den sista boken, boken. om Palmemordet. Mm. Som ju knappast skulle bli den sista boken. Men så heter den. Men det kanske är just det det blir. Om det blir ett, eh, vad ska vi säga, ett rättsfall? För det var ju det där med 2010 va? Det där med preskriptionstiden ja, för mord. Ja. Mm. Mm, där försvann den också ja, på Palmemordet. Det gjorde den ja. mm. Och skulle det visa sig att det här är någonting så cinistert som att ja, det finns underrättelsetjänster inblandade i det där. För första gången de har vi ja, det... aldrig varit inblandade i sådana här prylar förut. Visst? Jag, tror, jag, jag, jag tror nog de böcker som kommer skrivas efter den här sista boken om Palme kommer innefatta mycket underrättelsetjänster. Så kan man, säga. Så kan man väl säga. Mm. Mm. Men det här är nog den sista, det, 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 det kan han ha alldeles rätt i. Det här, mm. det här är sista boken av den här typen av böcker. Men så, alltså, teoriboken eller vi ska säga? Ja, det känns som att det kan komma en annan typ av böcker i anledning av... Mer faktagrundade? Ja, men lite så kanske. <laughs> ja, ja, faktiskt. Med dokum dokumenterande grunder. Mm, jag tror att eh, man får nästan anta nu att rätt många börjar förstå det här att det föreligger ett samarbete mellan de entiteter som motverkar den djupa staten. Det tror jag är en bra grej alltså att, att ta fasta på. Och, och då tror jag... Nej, men, och så verkar det ju som att de här underrättelsetjänsterna som inte vet riktigt vad vi ska med till, ungefär som med banker då. då. ja. Det, det, det är någonting som Ja, det verkar komma på tapeten i USA i anledning av de här olika mordförsöken och attentaten som man gör mot Donald Trump. Och där har man ju sådana här patsys. Mm. Men, men vi hade ju inga riktiga patsys när det gällde eh, mordet på Olof Palme. Jag menar ja. Kr Krille Pettersson var väl liksom det, ja. i, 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 i sämsta laget. De, ja, jag verkar nog de ju fått tag i de här på något vis. och... och Ja jag vet inte. Men det är möjligt att det här med Sigge gren och de här grejerna men bara det att Sigge Cedergren eh, lånar ut en pistol till, till Christer Pettersson. Redan där drog man ju, Låna ut eh, någonting som man får 10 000 svart för på gatan till en pundare som inte liksom, eh, ja. Som alltid behöver 10 000 spänn. <laughs> ja men det vet ju hur det kan eller vara. Eller 10. Ja eller 10. Det spelar ingen ja, roll. Ja, ja. fem, femma kanske. Jag vet inte Lik likvida medel helt enkelt. Ungefär ja. lite som i resten av samhället. <laughs> ja. Mm. Och, och då kan man ju tänka sig så här att eh, George Herbert Walker Bush då. Han kände väl i alla fall till någonting om Kennedy-mordet, jag. han var väl på CIA vid den tiden ungefär? Sägs ju så, så ja. Och, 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 och han kände väl lite till underrättelsetjänster? <laughs> inte om han var på CIA, när? han har ingen aning om vad det var för något. nej. nej, nej, nej. Så och Palme kände också till underrättelsetjänster? Han började sin karriär han mm, mm. Jag undrar om det inte var en där med föreläsningen kanske till och med? Riggad av CIA alltså? Som kom ja. till den svenska skattemyndighetens kännedom? Det är väl inte mm. Redan 1981 så vet jag att det var ubåtsincidenter var Gåsefjärden då Var det inte det, det? Eller var det Om du säger ja, att det, ja, var ja, det, det, det var det så det jag, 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 jag tror att Hors, eller om det var Hårsfjärden som var då. Ja, ja. sådär. Mm. Jag har ingen detaljkoll så heller, ja, men det var ubåtar då. Ja visst, och Caspar Weinberger var på Berga slott och det var ju massa hallå kring det där och Carl Bildt var inblandad. Vem Caspar Weinberger? Han var amerikansk eh, försvarsminister då. Det. Det, verkar, det, det var riktigt stor, ja, kladdigt så att säga och eh, någonstans tror jag väl att Olof Palme, ja han hade väl en idé i alla fall, med sin underrättelsetjänstkännedom i ryggen så att säga. Vad det där handlar om. Så kan vara... nu, i, I modern tappning så har vi ju då Robert Maxwell och hans dotter Ghislaine då. Och, och så har vi Epstein där som Och Handelshögskolan och det här. Det, och, och det är lite komiska i det här det är att det är samma svenska entiteter i bakgrunden hela tiden alltså. Ja, som mm. under hela 1900-talet. Typ. Ja, men typ alltså. Överallt, jämt, hela tiden. Och, och man kan väl säga så här att kände George Herbie Walker Bush möjligen till något om Palmemordet? Kanske mm. det. Nej? Kanske det, ja. Och, men, men man kan väl säga som så här om man ska börja no rota upp det där då hamnar man ner på Kennedy också. Och, och det mm. kanske inte var någon bra idé att börja riva upp så stora kokor i marken. Lite tidigt då? Nej, det, det, det får nog så att säga, an, anses rimligt att det måste spelas ut någonting, något scenario eller kanske flera rent utav, där man, man så att säga, skapar en optik och folk verkligen kan se att de här är fan inte kloka, alltså, De är fullkomligt odugliga för landets väl, alltså. Mm. De är bra för företagsintressets väl absolut men det är kanske inte samma sak. Kanske inte då. Det är inte alltid jämt och hela tiden i Nej, nej. Så, så det, måste, det måste dröja fram till nu alltså. Mm. Och lustigt nog så är de här militärtransporterna, är det är ju samma företagschartering i Estonia-frågan också. Bilar, ja, bilarna var ju till och med märkta Eriksson. Men det, det hänger inte ihop på något vis allt det här? Och så. Nej. Nej, vad skulle det hänga ihop med? Ja, jag vet inte. Så. <laughs> ja. Oberoende enskilda händelser. Och då måste man ju ställa sig frågan då kanske. Ville CIA ha ett slut på det kalla kriget? Det är väl svårt att tro. Det var deras själva huvuduppgift att hålla igång. Ja. Och den här listan då på alla de här patsys som har varit misstänkta hit och dit. alltså. Det är ju skrattretande, ta med fan. Alltså. På de här i Sverige menar du? Ja. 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 Och nu har man ju dragit till då i USA allt vad man har då för att visa att det här är så här det går till. Liksom. De har några patsis. Så, som ska, eller figuranter kan vi kalla det för. Då. Så, som ska föreställa skytten då. då Syndabocken. Man... Syn ja. ja. Och, och, och sen är det någon annan som gör det där. Någon som är mera handgången i ämnet så att säga. Mer utbildad. Mm, så kan man säga. Ja. Och, och då får man väl nästan misstänka i alla fall att de har ju planerat det här rätt länge alltså för att få till det här utspelet just nu. Det verkar ju alltså som sagt som att Riksåklagaren på något vis förberett det här en bra stund alltså. Ja, jag misstänker inte det utan jag hoppas det. Ja. Mm. Men det kanske ska visa sig att det finns fler dåliga åklagare än man tror. Så kan det absolut vara. Ja, de, rätts klart. de rättsvårdande myndigheterna har idag framträtt i, i medierna med det hedervärda epitetet att det liknar kvicksammansvärjningen eller vad det liksom i rubriken. Ja, ja det var det med ja. menar, Det ja. verkar ju inte heller så där jävla lysande. Nej, det kan man inte säga. För Alltså när man läser det lilla som stod de träffade aldrig den här snubben. Nej Som de ville åklaga för att han var en rovljusstalker. Ja, ja precis alltså. Allt enbart grundat då på, på en dam då som använde honom. Mm. Det är ju oerhört ja. speciellt skulle jag säga just nu. Det är jävligt svenskt det här. alltså. Mm. Det ju... Men det är ju bara militärdiktatur de kan hitta på sånt där. Ja, jag tror det trodde jag. Tror det är I min egen ja, ja. Och i, Idag på Youtube alltså så kommer klipp, det klippet kommer ha den här eh, ja, ingressen som Marcus har skrivit idag. Och det, det handlar om kvissling då som i, Igår då så var då nazismen på tapeten i både Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet. Och Då får man ju nästan se om de har koordinerat det där. verkligen? Eller inte? Ja, det kan man ju undra. Alltså. Ja. Och, och, och blågult är det ju. Och tanken på att Biden skulle säga nej till Ukrainas segerplan är skrämmande för alla ukrainare i Zelenskyj som dag inte lär i klädd i Jag tycker för maxat med att han har övergett fredsplanen och nu kör sten på en segerplan all in på slutet. Ja. Ja. Enligt honom så skyddade Ukraina USA från totalt krig eftersom det kunde dragits in i det om Ryssland hade attackerat Polen eller de baltiska staterna. Så det är Ukraina som har skyddat USA alltså. jävla mm, bra. Så kan man få till det. Ja. Ja. Det är klart man kan få till det, så det är lite svårare att tro på det. Mm. Ah. Ja. Vi man kommer tillbaka till Sverige rätt mycket idag faktiskt. Och, och jag måste ju mm. säga att Alex Horman där, han mm. är lite Latsch, idag faktiskt. Mm. Mm. Det, det är lite folksjäls eller vad man ska säga. Och i ett uttalande från, ja, vad ska man säga, International Fact Finding Mission on Venezuela och den 57 sessionen i FNs råd för mänskliga rättigheter. Då. Så, ja, vi fortsätter att bevaka situationen i Venezuela. Hybridkriget då som förs mot det här landet och det syftar till att underminera viljan hos väljarna. Och, och där har, kommer vi in då på de här gamla vanliga klassiska då Smartmatic, Dominion Eh, Mallock Brown, Open Society Global, Daniel Sachs, Fanny Sachs, eh, Wallenberg och, och så vidare. Och så där. Men, men det här, den radan tror jag ni kan utan till faktiskt. Alltså. Ja, och, det tror de med. Eh, faktiskt. Ja. Ja. Och, och USA tillsammans med den radikala oppositionen eh, ja, använder då öppet organiserade kriminella grupper för att provocera våld och destabilisera situationen i landet. Och Ryssland är då djupt bekymrade över det fortsatta ja, missbruket av internationella mänskliga rättigheter och de mekanismer. Och, ja, för att och då skapa då antivenezuelanska ja, segment, alltså. Mm. Det, är det regnbågs Ja, regnbågsrevolutioner, och Ja, ja. Fär, färger, ja, ja. Det det. Men det har vi liksom... Och, och, man uppmanar då USA och andra att sluta med de här grejerna. Mm. Ja, sluta lägga er i andra länders inre, inre ja, precis alltså. Det är faktiskt internationell lag på det. Mm. Ja. Den mm. mm. ryska ambassadören i Sydafrika pratar om eh, ja, historiskt signifikanta tilldragelser. Då. Och, och för i tiden, då, det har att göra med andra världskriget häpnadsväckande nog, eh, ja, rapporterades då 17 september 1939 att eh, Ryssland då Jo, joined Germany invasion of Poland attacking its Eastern Borders Så Det här mm. är ingenting annat än en myt målad i färgerna av västerländsk propaganda. Mm. Ja, då hoppas jag att de har på fötterna när de säger det. För det är ju den allmänna uppfattningen. Mm. Mm. Det är den allmänna historiebeskrivningen att, mm. att, att ryssarna föll polackerna i, i ryggen och samtidigt mm. som Hitler. Mm. Tänka, men det skulle inte förvåna det minsta om det är lite skevt beskrivet faktiskt. Ja, precis. Och att har varit... Men den historien känner man till. Ja, ja. Ja, men... mm. Det känns ju lite som att då i sådana fall så har man ju bidat sin tid från rysk sida när man kommer mm, med det här. Det nu. kan man väl säga. Då. Det verkar tåligt. Ja det verkar tålmodigt, inte minst om man tänker på att de kom med snack om Kalle Dussins död också. <laughs> <laughs> det kan vi fan snacka tålamod nu då. Ja men eller hur. Ja, det är hundraansvärt i så fall. Det är jävligt beundransvärt. Ja. ja. Vi hade nog varit lite för tidiga på bollen där alltså. Mm. Ja. Ja, det är som Olle M skriver, ja det är mycket om Volvo vår, 2 då som har förvrängts och igenkännlighet av visst, uh. Vinnaren skriver historia. Uh. Vem har kontrollerat media? Redby. Mm. Informationskanalerna? Hallå, eller? Mm. Vem har skrivit historia? Uh. Ja. Som vi i väst framför uh. då... har fått oss. Så kommer vi då till Sundsvalls tidning. Vi tar den lite snabbt där också. Då. Recension oss övertygad i sin bok om mordet på Olof Palme. Och det, det är klart att det, det måste ju stå så i Sundsvalls tidning. Där, där man då liksom. Ja, jag vet, nu vet inte jag exakt vad de har gjort för någonting som var jättetokigt. Mer idag alltså. Men det, det har ju hänt mer grejer i helgen så det kommer vi till. Mm. Mm. Men det är klart att Sundsvall är inblandad i det här, det får utgöra då någon form av... Vad ska vi säga? Optisk grund kanske? Jag vet inte. Mm. Sundsvall är jävligt centralt i Sverigebygget. Så. Mm. så är det. Och om man kan ställa sig frågan, är det samma FBI och CIA som har legat bakom allt från... Ja, jag vet inte egentligen. du. Men, men då är vi nere på Bröd Dall och, och amerikanska utrikesförvaltningen och underrättelsetjänstkollektivet och CIA. Och, och, och det här och vi är till och med nere på OSS alltså under andra världskriget där och då var det en Europachef där som hette Allen Dull. Så var det. Mm. Ja. Och nu släpper John Jordås den sista. Ja, närmare så här går det inte att komma. Och ja, Det här är recension, analys och värdering av skribentens egna och, och han lanserar då jordos, alltså han lanserar sin eh, teori om Palmemordet i sin nya bok. Ja, det kan man ju säga. Mm. Titeln är möjligen lite kaxig, provocerande. Och Han har valt att döpa sin nyutgivna bok till den sista boken om mordet på Olof Palme. Då ett sätt att försöka sätta punkt för teorier och spekulationer. Och då kan man säga så här att eh, om man nu skriver så då är det ju så att man inte vill ha någonting mer i det här. Och, och då är det ju jävligt förargligt alltså. Om det sen kommer att visa sig att det här finns en helt annan bakgrund än vad man faktiskt har salufört från den offentliga sidan. Ja, då blir det ju lite som det blir. Ja, det blir ju lite som det blir trovärdighetsmässigt så att säga. Jag tänkte ju så här, förtroendet sjunker ju grann alltså. Ja. Det, det lär du ju göra då. Och jag vet inte. En krister A finns med i det här. Mm. Men, men lite grann så där, är, är det verkligen trovärdigt att alla Hela på sov på jobbet En av personskyddet hade semester. Och, uh, ja, det är ju jävligt märkligt alltså. Alltså det hela mynnar ut. Vad fan ska vi med dem det? Ja, det verkar vara samma sak som man kommer fram till i USA och dessutom verkar det i, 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 överlag gälla i princip samma intressegrupper alltså. Samma personer och samma strukturer över tid alltså. Ja, och, och han, är, han är dokumentärchef på, på produktionsbolaget Filt. tänkte jag, en våt filt över allting alltså. Ja, det är klart. Och... Seriöst, han var alltså produktionschef på, på Filt. Ja. Okay, jag har inte läst Jag vet inte. Lite sådär va? Ja, oh, lite sådär mm. är har någon provat och, och, och fråga AI hur det här går till? Liksom. Eller gick till? <laughs> ja, det verkar ju konstigt alltså. Mm. Ja. Och jättekonstigt alltså. Christer A skrivit ett brev som får en anhörig kontakta polisen och be dem åka hem till honom. Två ordningspoliser som inte känner till hans koppling till och åker hem till honom klockan tre på morgonen för att se om han lever. Det slutar med att han tar sitt liv. Jaha. Ja, bara det liksom. Mm. Ja, det kan vara lite konstigt. Mm. Ja, nej, jag vet inte vad man ska säga om det här men vi kommer aldrig få veta sig jordås, alltså. Nej. nej. Det säger ja jag, jag, jag vill nog faktiskt äh, anmäla en avvikande åsikt. Det tror jag att... helt säkert. Alltså man skulle kunna veta. säga att det är ett rätt så kraftigt tjänstefel av underrättelsetjänstkollektivet om de inte har reda på vem som har gjort det där skulle jag vilja påstå. Problemet är för deras vidkommande att det är alltid de som gör de här grejerna mm. och aldrig någon annan. Mm. Jag fattar inte ens hur de fick in den här myten i huvudet på befolkningen. Liksom, att det är en ensam galning. En ensam galning, ja. Oh, yes. ah. all, Alltid jämnt all, hela tiden. Ja, men en eller hur. Allan alltså. ja, all, cool. Persson trodde det var Dumbodil dum som gjorde det. Ja, det vet man ju inte. <laughs> Faktiskt. Ja. <är> <laughs> ja. Oh. Oh. Mm. Ja. <laughs> Ja. <laughs> <laughs> Owe Norberg får till en ganska rolig där. Det alltså. <gör> <Jag> brukar oh. <laughs> så att Den officiella utredningen kommer fram till gärningsmannen Christer P. ta sig utredningen över och läggs ner av Christer P eh, som utpekar Christer E. Eh, filter kommer även fram till gärningsman Christer E. Eh, nu menar utredare på filt att det måste vara herr Christer A som sköt. Vilken Christer gömmer sig under filten? Ja, det kan man fråga sig. <laughs> det kan man faktiskt. Ja, Maud, Nils Christer. Maud Nilsson är trött, så jävla trött på den här rundgången så hon säger så här. Så att, ja, säkert, det är säkert underrättelsetjänsterna som är skyldiga. Jag tänker så här. Ja. Ja. Mm. Men jag är helt säker på att det här finns liksom dokumenterat redan. Ja, ja, det är bara en fråga om hur det ska ja. komma ut till allmän kännedom. Ja, det är, ja, helt det är det så. Och det kommer komma det också. Inte ja, faktiskt. Och de här dumheterna med att inte polis och åklagare skulle stå för utredningen när det gäller Estonia. Vad är det för jävla larv? Liksom. Sjöfartsverket egentligen. Och, och sen alla de här konstiga juridiska turerna kring det här. Men, men jag vill påstå att de här juridiska turerna har nog faktiskt eh, uppstått av den anledningen att det här ska eh, komma tidsnog. alltså. När det är moget, för det här är internationella angelägenheter som inbegriper flera olika länder samtidigt. Och då måste man så att säga takta det här. Och sen måste koordinera. samtidigt då, ja, optiken måste ju göras så begriplig att tillräckligt många förstår tillräckligt mycket för att det ska kunna utvecklas vidare. Det tror jag vi kan vara överens om också faktiskt. Jag är inte oense med det. Nej, precis. Det händer inte så ofta att jag är det faktiskt. Ja, ja, och det verkar ju precis som att Alex Schulman artikeln där verkar inte ha fått länken med sig men det spelar kanske ingen roll. Nej, jag la in den som kommentar. Ja, ja, bra. Ja. Och det verkar ju helt otroligt konstigt. Och Det, jag vet inte, det svenska musikundret vet ju liksom ingen hejd alltså. Mm. Äh. Och i, i veckan fick vi veta av Sveriges Radio att Robyns Dancing on my own röstas fram som världens bästa låt genom tiderna. Har du hört den? Inte vad jag vet. Och har jag gjort det så är det inget som har fastnat. Det är helt jävla säkert. Men så säger jag också. Precis likadant tycker jag. Mm. Ja. Och det här är alltså före Beatles, Prince, Madonna. Och alla hårdrockgrupper och allting sånt där. Alltså, och, och, det är så genant, säger Schulman. Rapporter det kan jag också hålla ja, ja, jag det, mycket. det är precis, inte svårt. Är. Rapporteringen kring Sveriges Radios lista över århundradets bästa poplåt har varit spännande att följa. Nej, det har den aldrig varit. Nu har vi papper på det, säger Sydsvenskan, som, de har väntat, som om de hade väntat länge på besked och äntligen fått slutgiltigt svar. Sveriges Radio bekräftar. Här är världens bästa låt genom tiderna skrivit TV4s Marcus Oscarsson på Facebook. Ja, just Marcus också. Mm. Om någon ska uttala sig rätt, så är det väl han. Behöver man säga att han har Wallenbergs ledarskapsutbildning? Och... Det tror jag inte för det har vi sagt förut. Det är ja, det ja det. men det här är helt otroligt. Alltså. Ja, ja. Bekräfta? frågetecken Det är som om alla plötsligt tror att Gud meddelar sig genom Sveriges Radio. Ja, i, i någon mån så är det ju rätt, liksom. men, men också fel, väldigt fel. Den allsmäktige har smugit ner en lapp i handen på någon av Sveriges Radios medarbetare och viskat i hans öra. Nu vet du, sprider vidare. ja i själva verket är det en svensk jury som har suttit på kammaren, deras små listor har sammanställt till en gigantisk lista och så har Sveriges Radio kunnat avgöra vilken som är den bästa låten genom tiderna. Och vinnaren är Robin med Dancing on my own. Vilket förstås jag är önskar jag hade en liten blågul flagga. Ja. Vilket, vil, ja, vilket förstås är generande för samtliga inblandade, för juryn, för Sveriges Radio för oss alla svenskar som på något sätt blir en del av haveriet just för vi är svenskar. Och, och kanske allra mest genant för Robin själv. En svensk jury som prisar en svensk artist. Robin kommer före allihop, före Beatles, före Prins, före Michael Jackson, före Madonna. Ja, hon måste sitta någonstans och dö skamdöden. Ja, inte vet jag, jag tycker det är jättepinsamt. Jag tänkte genast på Helena Bergström, säger hon. Han också ungefär. Den arma människan som för 30 år sedan tog emot svenska folkets pris för århundradets bästa skådespelare på i Guldbaggegalan. Det var folket som röstade. Och de tyckte väl att det var kul att hon levde så de röstade på henne före både Garbo och Ingrid Bergman. Och När hon utropades som vinnare har hon själv berättat hur hon hörde branschfolket i publiken hånskratta. Eh, omöjligt läge för henne. Skulle hon inte delta på galan? Det vore ju att spotta svenska folk i ansiktet. Och skulle hon ta emot priset och känna hatet, illviljan och kan strömma genom rummet? Eh, vad hon än gjorde förlorade hon. Kan det vara något unikt svenskt i så här? Att vi är mer villiga än andra nationaliteter att tro att vår kulturskatt är viktigast och störst. Ja, bäst kanske till och med. Stack mm, stackars Helena Bergström, stackars Robin, stackars alla. Kan det vara något unikt svenskt i rörelse här? Att vi är mer villiga än andra nationaliteter att tro att vår kulturskatt är viktigast och störst? Ja, det kan ju vara så illa. Och Sveriges Radio gör en lista på årtusendets bästa romaner, vinner Mio min Mio då? Ja, det är inte helt omöjligt alltså. Det är och förblir till exempel en helt hissnande pinsamhet att Svenska Akademin tilldelat svenska författare Nobelpriset vid sex tillfällen. En kulturell blåbärsnation som Sverige har alltså nästan lika många pristagare som USA och England. Denna uppenbara korruption hur kan Svenska Akademien delta i något så besvärande och genant? Ja, vad sägs om att eh, den är korrumperad? Det har väl framgått de senaste åren att det är så det är alltså. Och återigen, stackars vinnare. Harry som fick dela priset med Eyvind Jonsson och, sen, och blev sedan så kritiserat att han tog livet av sig med en sax. Ja, arma Robin, nu tror jag inte risken är så stor att hon tar fram saxen. Hon kommer att ta det med en distans som alltid kännetecknat henne. Kanske hon till och med roas av det hela. För Sveriges Radios lista säger inget om vilken låt som är århundradets bästa men det säger något om juryn. 150 musikexperter. Sveriges coolaste män och kvinnor. Kritiker, journalister och kännare. Högfärdiga, elitistiska. Människor som man stört sig på i spalterna i decennier. Nu visar det sig att de är precis som vi andra. Vi gillar Robin för hon är svensk och eh, vi måste alla omvärdera dem. De är inte elitistiska, de är gulliga. <laughs> ah. Ann Heberleins senaste går ju inte av för hacker igår där. Så är det också. Det, och det kommer nu, alltså. vad konstigt. Det är ju jättespeciellt. Men så här, det, det, det är en sorts... Alltså det här med musik och lister, det har ju varit i evigheter. Ah. Men musik är väl ändå, bygger inte det på en känsloupplevelse? Jag tror det. Du gillar alla det du gillar? Va? Ja, men jag tror det. Jag tror också det. Ja. Oh. Alltså det är ungefär lika hjärndött som sportlistor och sånt där. Ja. Det... Oh. Men sportlistor, där kan du åtminstone mäta någonting. Antingen lyfter du så, den, så och så och så, eller så gjorde han inte det. Men... Mm. Musik, Agneta Zettervärt liksom där, hon hävdar att det här är signalvärde minsann. Sverige kommer att pekas ut och, och snurra, på, snurra på ganska ensamt från resten av världen. Ja, det, det kan vi nog säga. Så ja, kommer det bli. Ja, det kan vi Ja. Det är inte alls möjligt. Men mm. ekonomi dessutom som är i trasor troligtvis. Ja. ja, faktiskt. Det, det var, är ju lite speciellt alltså. Mm. Ja, faktiskt. <laughs> ja. Ett tag i alla fall kommer nog att ja. ja, det så. Ja. Lite assistanshjälp Ja. det tar vägen? Ja, nej jag måste eh, nog säga att det, det känns eh, behövande. Ja, oh, tyvärr. Ja. ja. Ja, vad fan ska man säga ens? Ledningen har uppenbarligen varit vad den har varit. Ja, vad handlar det om då? Polisens specialister försökte få honom dömd. Liknas med fallet Kvick. Och jag skulle väl säga då, i alla fall antyda skulle jag göra att om det här är så här nu då. Ja och så verkar det ju nästan överhuvudtaget omöjligt dumt. Alltså. och Man måste ställa sig frågan, och det finns anledning alltså att ställa den. Och, och Om det inte finns, om inte det finns alltså och har funnits stingoperationer, inte bara i USA. och Vad skulle det i så fall implicera att? alltså det kanske redan ja. är igång. Jag menar varför ska man spara på hela rensningen? Det tror jag inte på. Nej fan det, det kan jag hålla med om. Och sen, ja visst, något som står i det resonemanget det blir helt enkelt att om det nu är som så att de tar topplocket och skruvar fast det i början. Ja. ja. Men så sitter det här så har det ju pågått längst här. Ja. Så, så, det. så måste det nog också vara. Ja, man skulle kunna säga att i ljuset av det resonemanget så måste man väl ställa sig frågan vad fan gjorde egentligen Dan Eliasson gjorde. Mm. Det var lustigt. du Jag grunnade på honom dagen, Han har bara försvunnit. ju. Han, han gjorde vad han gjorde. Mm. vad han gjorde. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm. Mm. Och sen har vi inte hört någonting. Ja. Sitter han på Elefantkyrkogården? Eller? Nej, det vet inte jag. man kanske är i Bangkok. You never know. Var inte det bästa låten? Jag har ju aldrig hört den faktiskt. Inte jag heller. Titeln säger vad säger. Jag vet inte. Det väckte inget större intresse hos mig. Hur som haver polisens specialister pekar ut Stefan som rovdjur och psykopat Flera åklagare tvivlar på anklagelsen men pressas ändå att utreda honom. Eh, då pressades? Är, är inte de liksom... Eh, Justitia, är inte hon blind liksom? Om de tvivlar på det, ska de... ut ska, Det där verkar jättekonstigt. Sen avslöjas lögnen, den avslöjas lögnen, eller avslöjas lögnen och nu är det poliserna som står och åtalade. Alltså, det, verkar inte det liksom nästan lite väl alltså? Det verkar lite väl, mm. ja, tycker jag. Ja. Det verkar så att den här avslöjandet av lögnen där. Polisens sektion för brottsoffer och personsäkerhet, BOPS, inte KOPS utan BOPS, syns mm. sällan utåt, men står ofta mitt i dramatiken och skyddar personer i akut livsvara. Tar dem till säkra platser och ordnar hemliga boenden. Ja, I början av 22 kontaktade BOPS, kriminalvården, en 25-årig kvinna anställd, som på, eller anställd på ett fängelse uppgav att en 20 år äldre manlig kollega utsatte henne för övergrepp. BOPS bedömde hotbilden som allvarlig. Två rutinerade polisinspektörer, en kvinna och en man i 50-årsåldern, fick uppdraget att skydda kvinnan. BOPS kom fram till att hennes kollega kunde vara psykopat. Eller ja, som det också beskrevs i polisdokumentet, en rovdjursstorkare som mm. njöt och att sina offer. E, e, alltså, e, e, att det ens är möjligt alltså. Ja, det är, Då, man, ja, det, är det alltså. Mm. Mm. Bedömningarna byggde på, byggde, på kvin, byggde på kvinnans berättelser. Ingen av poliserna hade träffat mannen. Ja, det verkar ju jättemärkligt alltså. Det är ju den här jävla lekstugan alltså. Nej, en lekstuga, Ja, någon ska ju i alla fall. Ja. Jag ser att det är något roligt i det här. Det här är ju bortom bedrö Jag... Jag vet inte riktigt vad fan ska man säga om sådana här historier. Ja, men lägger, lägger man ihop det med Finansinspektionen med sina oberoende utredningar. Man tar in Ekobrottsmyndigheten som glömmer tjänstlegitimationerna i Bella Nilssons troslåda. Och, och ser inga intresse alltså, ja, och så vidare. Jag det fan. Och så vidare alltså. hela vägen till djupa staten. Ja, det är, ja, det är... Det, så. Mm. Och Den här famösa då personsökarhistorien börjar få lite klarhet. Men, men i Hassanas, det vi vet ju jag att du inte tycker. Men... Och det tycker inte jag heller. Är Det möjligt att Hassan Nasrallah inte är ganska så ja, välbevandrad i ja, underrättelsetjänsternas verksamhet i Mellanöstern. Man tror du? Högst troligt. Nästan helt garanterat skulle jag kunna säga. Det vore konstigt om det inte vore så. Väldigt konstigt. Nu. Ja. Sen länge. Ja, men det var ju rätt många år sedan nu vi satt och lyssnade på hans tal hela tiden. Vi lyssnade på dem jämt. Ja men visst, det var länge sedan man hörde, hörde han. Ja. det. Ja. Men då var man, sen vart man liksom bara, nej, men ja. Om man, om, det, om man bara är som man säger, eller som det verkar sådär då, då blir det ingenting att diskutera om alltså. Han ja. sa väl egentligen aldrig någonsin någonting dåligt alltså? Han sa inte någonting som man tyckte liksom, nej, nej. Utan det var ju, han sa saker man, ja, ja. ja, ja. Mm. Israels president i alla fall, han förnekar all koppling till personsökarattacken samtidigt kommer ny uppgifter om hur israeliska Mossad i ett intrikat och mångårigt program ska ha tillverkat sökare för att skapa en modern trojansk häst. Flera årtiondens planerande. Mm. Och en långtgående israelisk förståelse för Hizbollahs nätverk. Ja, jag vet inte, undrar om inte kanske Hassan Nasrallah förstår att han har fullt med skit i lasten. Mm. Det förstår han nog. Jag tror till och med att han delar ut de där personsökande, han och han, men i alla fall de där personsökande, med en viss omsorg alltså. Det kan ha varit en riktad utdelning. Det ja, man säga. det kan man väl säga. Ja, var inte så ja, det slumpvis Nu börjar jag i alla fall klarna. Då en anonym representant med koppling till israelisk militär har enligt Washington Post då beskrivit skeendet som en omfattande ansträngning av Israel för att nå fram till en så kallad röd -knapp kapacitet En vilande beredskap för att kunna spränga personsökarna när som helst. Och ja, Det var på tisdag eftermiddag som tusentals tillhörde medlemmar i tillhörde exploderar upp emot 40 personer dödades och omkring 3000 skadades. En detalj i det här som man ska tänka på, här, nu, är det? det kommer genom Washington Post. Det är och alltså, det är Amazon, det är AVS, alltså. Mm -hmm. uh, Amazon, Web Services. Så Amazon Web Services är Ericsson. Ericsson. Ja. Så är det. Ja. Och de har, man, de har, oh. man, har man haft oh. kontroll på hela tiden. Ja. Mm. Uh -huh. Så även om väldigt stora delar av världen tror att det är så att Amazon har servrar i Sverige av ja, en slump så är det nog inte riktigt så. Nej. Det är nog mindre slump om man kan tro. Ja. Mm. Helt säkert. Ja, faktiskt. Och det där är ju alltså, att under söndagen avvisar Israels president Isak Herzog all koppling till personsökarattacken i en intervju med Sky News. Och, och det här tror inte jag är spelat så, utan jag tror att det här är ett samspel mellan den del i Israel som motverkar den djupa staten och ja, till exempel Hassan Nasrallah. Som också motverkar den djupa ja. mm. det är, man, man skulle kunna säga att, eh, att det blir så mycket eller så stor och omfattande slaktplats i ja, Mellanöstern. Det beror på att det finns så ända in i helvete med legoknäktar där nere. Mm. Ja, ja, ja. Det är hundra års tid alltså. Exakt ja. Hundra år har de odlat som den sortens människor där nere. Mm. Ja, men enligt de nya uppgifterna till Washington Post var det Israel som låg bakom attacken och tryckte på den röda knappen. Ja, begreppet är ett koncept för något som du kan använda när du vill eller behöver det säger en israelisk representant i tidningen. Detta efter att Israel under flera decennier investerat i att kunna infiltrera Hezbollahs kommunikationsnät. Tänk att de inte kommer att tänka på det. Här. Oh. Ja. Vad ska man säga? <laughs> ja, ingen verkar jag ha tänkt på att det kan vara ett problem om man får de här som att, att att kontrollerar kommunikationsnät emot sig att man har problem själv då. Alla överlåter alla det där med varm hand till en och samma firma. liksom. Ja, det är likadant runt hela planeten vad det verkar. Det är ja. Likadant på Sydamerika. Ja. ja. Där för övrigt vad det verkar Operation Kondor verkar krypa upp på tapeten ja. Ja. Sen, sen kommer en konstig skrivning här. Mm. Långt innan personsökarna packades med sprängmedel Ska Israels externa underrättstjänst, komma, Mossad komma, har Ha utvecklat en detaljerad förståelse för vad Hizbollah eh, ja, behöver, hur luckorna ser ut, vilka skalbolag de samarbetar med, var de befinner sig och vilka kontakter de har, enligt tidningens källor i alla fall. Ja. Att de sprängdes på tisdagen ska dock inte vara en del av den övergripande planen som Israelerna från början föreställt sig. Nej, men om det är Ja, vad ska vi säga? Om det är Mossad som har skapat Hamas. Mm. Och dessutom är alla palestinier semiter. Mm. Är inte det antisemitism då som Israel håller på med? Ja, Det är väl mer nazism. Ja, det finns ju de som framhärdar det i alla fall. ja. Och det är ju faktiskt första gången han som framhärdare vallade Colombias äh, president. Mm, alltså, det är mm. första gången jag ser, ser någon använda ordet semitism. Mm. Faktiskt. Vad mm. premiär. Experter spekulerar kring att israelisk underrättelsetjänst blivit allt mer stressad över att omvandlingen av tusentals personsökare till improviserade sprängmedel ja, skulle upptäckas av Hisbollah. Mm. Ja konstigt och finns det spår här till. Så, så de, de blev stressade att fispåret skulle upptäcka det så de fyrade av det i Ja det alltså. Mm. Okej. Okay. Ja. Oh. Efter att i flera år har kartlagt. E e ja exakt efter att flera i flera decennier yeah. har förberett detta så på slutet så blir de kissnödiga och tryckte i förtid. Ja Ja, det kan vara så. Ja det kan vara så. Ja, ja. Det ja. ja. Och, och, och nästa tidning här, det är ju naturligtvis New York Times. Där. Och de har ju kända för sin no-attack on Hitler där under mellankrigstiden, ja, mellan där, den första och andra världskriget. Ja. Ja. Och, och som, så har de byggt upp då ett internationellt eh, bolag då som, som säljer de här personsökar... En personsökar-producent, alltså. Och, och, och lustigt nog finns den här i, i Budapest, alltså Ungern. Ja. Klassisk mark. Historisk mark. Det kan man säga. Ja. Och, och det finns ett ungerbaserat företag, BAC Consulting, som tillverkar enheterna på uppdrag av taiwanesiskt företag. Jag vet inte, det, det låter i alla fall, för Ericsson finns i Ungern och, och i Taiwan också. Och Taiwan Man måste nästan säga att Ja, man ska säga... Ja, så, ja, vad ska ja, man säga? ja det här med, med liksom... Har man koll på Eriksson så... Ja. Mm. Eller så har man Jag inte det. Vi. Ja. Ja, det måste man det. bestämma sig lite grann. Där. Mm. Enligt tre källor inom ska underrättelsetjänst har minst två andra skallblogg också skapats för att maskera Israels inblandning i tillverkningen. Och, och slutligen hisbollas värdekedja ansiktet ut ur BAC Consulting, en kvinnlig VD med en doktorsexamen i partikelfysik förnekar all inblandning i operationen. Jag är bara en mellanhand, jag tror jag har fel, har hon sagt till NBC News. Därefter har hon inte setts till. Nej. Men enligt VDns mamma är dottern under beskydd från den ungerska regeringen, kan man tänka sig. Ja. Det kan man tänka sig, ja. Eh, något som Mungerska myndigheterna än så länge inte har bekräftat. Jaha, sig. Det kan man också tänka sig. <laughs> <laughs> Men det kan, tänka, skulle... det, det kan man väl tänka sig att eh, det här är så att säga eh, en del i spelet. Och det, det är klart att det kanske finns en någon annan israel som blir jävligt sur för det här. Och, det är helt och, en och annan djupa stat-apologiet liksom. Mm. Mm. Faktiskt och då kanske det är bra att hon ligger lite lågt ett tag här. Så kan det vara, helt klart. Ja. Mm. Och, och ja. Ove han ja, hade Mossad infiltrerat i spåren och vilken väg är lättast att nå dem på? Ja, man vet ju inte. Mm. Man kan se i alla fall att personsökarna är nog utdelade med omsorg verkligen alltså. Det tror vi nog ja. ja Faktiskt. det tror jag på. Mm. Och, och Lotta Sum Lundberg i Svenska Dagbladet, mina pengar fastnar i bankens labyrint. Jag vet inte vad man ska säga. Det verkar ju som att det, det är ju rena jävla eh, tramset med, med vad som pågår i Tyskland. Det, det är ju liksom inte det intrycket man har av att det är bara är ja. stora blanka Mercedesbilar Och det verkar ju vara Ja i Grönköping liksom. Den tyska precisionen verkar svikta lite. Ja, ja precis. Alltså. Ja, det är de små små detaljerna som gör för att tala på Ramelska. Eh, det är också i detaljerna som djävulen bor för den som hellre talar om göte Och jag träffar honom djävulen alltså många gånger i Berlin. I somras kom de nya telefonkatalogerna. En dag när man kommer hem ligger de i trapphusets stora är En gul för företag och en vit för privatpersoner. Precis som i Sverige på 1900-talet. Jag gör som alltid, bläddrar fram mitt eget namn. Det finns ingen Lundberg mer i Berlin. Jag är borta. Det är lite sorgligt men bara lite. Alla andra är ju kvar med adress, och telefonnummer och faxnummer. Ja, fax. Utan faxmaskin i Berlin är du dödens lammunge. De otrevliga, ineffektiva, infama byråkraterna och deras reglement, eller dess reglemente. I år är det hundra år sedan Kafka dog. Det uppmärksammas på många håll runt om i den läsande världen lite för ofta på det där smaklösa sättet där man inte är så intresserad av vad han skrev utan mer om hans sjukdomar och vem man låg med. Jag bryr mig inte så mycket om det så kallade kalsongforskningen. Min läsning av Kafka har mer handlat om identifikation med de djävulska möten vi hade, eller han hade med den habsburgska byråkratin. Hjälplösheten, förvandlingen, irrgångarna, evigheters helveten, bland papper och bortförklaringar och undanglidande orättvisor. Labyrinter av tjänstemän, dolda anklagelser, och så det här, skicka alltid dåliga nyheter på fredagen. På, så de får dem på fredagen eftermiddag. Och det finns mm. en miljon sådana där grejer alltså. Mm. Var kommer allt det här ifrån? Från. Det här... Det är lite artikeln så kommer det från Habsburg. Ja, tror, precis. Det... Mer, det låter mer stockholmskt i mina öron. Ja, det gör väl det va? Mm, det gör det. Jag tror inte att habsburgarna hade riktigt den... Ja, jag tror inte jag ska... de hade en Axel Oxenstierna. Ja. Ja, en hel jävla skock med Oxenstiernor var det dessutom. Ja. Mm. Hjälplösheten, förvandlingen, nedgångarna, evigheters helveten. Bland papper och bortförklaringar och orättvisor. Labyrinter av tjänstemän, dolda anklagelser. De otrevliga, ineffektiva och infama byråkraterna och deras reglementen. Om man lider av självskadebeteende kan man stämma träff med dem i Preussens huvudstad Berlin. Nu när jag flyttar måste jag också flytta pengar. Det förberedde jag under sommaren. Men pengarna kommer aldrig och ingen svarar i telefon på banken och jag har inget faxnummer. Efter åtta obesvarade mejl inser jag att jag måste åka ner, stå i kön, svettas och boxa mig fram till mitt konto. Det fanns ett kryss på formuläret, säger man. Det beskedet har man skickat till mig med posten. På banken har de aldrig hört talas om Postnord eller brevbärare som hellre slänger posten i ån och tar sig en när den springer i höghus med olika kryss. Nej, jag bänkar mig i båset vägrar vägrar lämna banken innan de överfört pengarna. Europas ledande nation kunde haft motsvarande bank i det. Vi kunde ha diskuterat krysset per mejl eller telefon. Men i Berlin måste krysset faxas. Ja, till Hamburg. <laughs> stämpel. Ingen vet vad krysset tagit egentligen Alla skyller på alla i fyra och en halv timme. Ingen är nämligen skyldig. Ja. <laughs> ja, det, det måste vara liksom ett djupt svenskt drag de har de där nu. Det, det är svårt med skuld om man en gång eh, gjorde så in i bängen fel att hela landet fortfarande lägger ner kransar. Och, och, och betala för det är det svårt att ta ansvar för minsta kryss. Alltså. Efter hotande och hojtande måste jag gå ut i köpcentret och ställa mig i glasdörren till en svensk modekedja för att kolla att jag fått mina pengar för banken har inte wifi då. Ja, ni läste rätt. Inte en enda liten plupp i övre hörnet på telefonen. Varför ska man ha uppkoppling när man har stämpeldynor? Berlin släpper inte taget. Fler kryss kommer försvinna innan jag kan lämna Preussen. Marlene Dietrich sjöng Ich habe noch einen Koffer in Berlin. Jag har fortfarande en resväska i Berlin. Alltså. Jag har snart bara en bank kvar och om ni inte har framgått är det ja, inget jag med tårfyllda ögonfransar, kravatt och stilettknackar kommer att besjunga. Ja, Kafka och jag har istället startat en självhjälpsgrupp. Mm. Ja det verkar ju vara något i luften de är ju lite sådär syrliga torra. Ja och så vidare. Ja det är det. Ja. Mm. ja. Nu vet jag inte vem det är Lotta Lundberg. Nej det är Journalist. Nej eller... jag, jag gissar att det är någonting annat. Mm. Jag har inte sett henne förut. Faktiskt. Mm. Och, och Finansinspektionen ska tillsätta oberoende granskare. Ja för, för, för då. Ja som har tillstånd att säkerställa obligationer. Ja men betalningsförmågan för obligationerna är, är ju som den är i det här landet på kraftig nedgång skulle man kunna säga. Den har ju trots allt en matematisk ja. roll. Alltså. Mm. Ja. Mot matematiska ekvationer är det ingen större idé ord alltså. är... Nej. Faktiskt Nej. det hjälper inte hur mycket förtroende man har faktiskt. Så är det. Mm, sådär. Och det här oberoendet som man måste hela tiden förstärka i svenska ja. sammanhang. Det... Ja. Det, det är... Säkerställda ja. obligationer. Säkerställda. Och de är säkerställda att och, och, och krascha. Ja. Det är obligationer, det är, skulder, det är räntebelastade krediter. Ja, jag vet inte exakt. Säker... Ställda. Ja, men alltså, det är fan alltså. Ja, Nej, jag får lite lust att ställa upp folk i krognummer faktiskt. Ja, chefsekonom ja. lägre i svensk ekonomi, alltså trots lägre inflation och fallande räntor dröjer innan den ekonomiska återhämtningen tar fart. Ja, det kan man nog fan säga alltså. Ja, det kommer att krävas ett nytt valutasystem för det ja säkert. Ja. Ja, det ska ju vara så bra nu, alltså. lägre inflation och, och fallande räntor. Ja, ja, det är ju så bra så alltså, amerikanska Fed sänker räntan. Dub, Dubbelsänkte, va? Ja, alltså. ja, Sverige sänkte också. Alltså. Så det, ja, så det, ja, nej, Men vi går ju... Vi, vi nog gör vi det lite före alla andra hela tiden. Någon måste leda vet du. Yes. Så, ja men ja. så. Mm, Man kan så här, vi, vi, vi får fungera, de stora använder oss som en liten provballong sådär. Vi får vara ja, först. Ja, så, ja, så går ja. det bra så följer de fram, ja. Ja, så, ja precis. Och vi ställer ju naturligtvis så gärna upp. Ja och då till helgen då om fem dagar. <coughs> så är det den största cover-upen i svensk historia. Det vet fan inte jag om det är. Alltså, men, men whatever alltså. Det handlar om Estonia och 14 överlevande och omkring 20 släktingar som begär då att, ja, chefsåklagaren, vad ska man säga, ja, myndigheterna alltså ska utreda det här. Det är helt barockt och bizarrt att de ska behöva kräva det här efter 30 år. Är... Ja, men eh, samtidigt så som sagt, jag är nog... Så förstår jag mycket väl varför det är så. Jag har, ja. ja. har min aning. Så det tror jag är. också. Och de kräver visst. alltså en mordutredning. Men, det... ja. Ja, men det är ju helt absurt. Mm. Att en sån här grej liksom efter... Det är precis som Palmemordet också. Det är mm. helt, helt absurt. Ken, det ska vi inte berätta. Ja. Och det här kom de på först nu alltså? Mm. Jo En igår morse kvart över åtta faktiskt. Ja precis. Mm. Ja. Det var väldigt speciellt alltså. Mm. Bland säga. annat vill man att polis och åklagare får i uppdraget att ta hand om några välbevarade kroppar som ska finnas vid vraket. Man kräver också att riksåklagaren utreder vilka andra fartyg som befanns i närheten när Estonia det, det, det Vet man inte det, det efter 30 år? Är inte det utrett? ju. Ja. Det, <laughs> det där är ju ganska konstigt. Men det har nog varit test där. Ja, visst, jag tror att, äh, ja, jag vet inte vad, alltså det finns ju en sån där sjöbevakningscentral då på muskelbasen eller på den tiden mm. i alla fall. Och, och det finns det fortfarande någonstans där i bergrummen. Mm. Och man kan säga så, det är inte så mycket som i den verksamheten som bedrivs som där, kommer kom, kom någonsin därifrån. Va? Mm. Mm. Och, och det är klart att om det finns en massa andra saker som inte har redovisats och inte kunna redovisas med hänsynstagande till rikets säkerhet naturligtvis. Då. Ja, ja. Ja. Ja, då är det ju så liksom. Mm. Så det är helt klart. Mm. Ja, jag tror att det där är en riktigt bra grej nu. alltså det här, nu är det nog uppladdat för att bli riktigt bra, Ja, absolut. Ja. Helt det är klart, det kan jag tänka mig. Och man har låtit dem sprattla och sprattla och sprattla. det är så de kan mm. så här. Och så kommer Colombias president Gustavo Petro och påstår att palestiniens, palestinierna är semiter. Och, och ja, det är antisemitiskt att släppa bomber på, på Gaza alltså. Mm. Och, och, ja. Precis som det inte vore illa Noga det är antimänskligt, men okej. Okay. Uh. Mm. Mm. Det är nazism alltså? Mm. Det är inte semitism, de ja. är nazister. Så. Och, de här bunkrarna uppe längs Ljungandalen alltså? Det är många bergssidor där det dyker upp hål helt plötsligt. Och... Ja, konstigt. Nu säljs en ja, det... sån här nu. Konstigt. Mm. Ja, och det är klart... Är det det. På att köpa, ja, inte så där jättemycket kanske. Ja. Men man vet ju inte. Kanske någon som är sugen. När Kamalas publik upptäcks av vårt geofensa telefonerna på, till publiken på Kamala Harris ja. Ja. Eh, har varit... Så ser jag under uppsikt. Och, och det visar sig ja. att det är samma telefoner på alla hennes de här framträdarna ja, ja, så... buss... ja, de bussas runt. Ja. Ja, de bussas Ja. de bussas Ja. Och man kan väl säga ja, det verkar ju som folk, folk med resurser verkar hålla koll på det där. Ja, så kan man säga. Ja, jag vet ju några det. som skulle kunna hålla koll på det hur lätt som helst. De som står för. Oh ja. mm. det är klart. Men så är det ju. Mm. Ja. ja, det måste väl ändå i, in i telesystemet något vis transmitteras. Det är nog så. Ja. Jag ja. tror det. Ja. Om det inte är magi. Då. Ja, och, och nu trodde jag att det var slut med den här jävla vargtjafset då liksom. Men nej, okay. det var det inte. Utan nu har det kommit en väldigt genetiskt viktig varg och stannat i ja, Dalarna. Ja, ja. Man orkar alltså... inte ens tänka på dumheterna som kan finnas in där. Då. Nej. Nej. Och sen, jag vet inte, jag läste någon kommentar också. Mm. Ja, just det, Martin Holmqvist här. Från mm. 2003 då, när Natur... Naturvårdsverket köpte vargar i Ryssland. Mm. Men så sa man att de dog mm. så fort de fick dem ganska omgående. Och sen helt plötsligt så etablerade sig genetiskt unika vargar. I... Ja. Och ja. en av de visade det senare via DNA-test att de har ju lika de här ryska vargarna. Alltså den här varghistorien. Ja. Mm. Ja. Den bidrar med värdefulla gener ja, till den starkt inavlade vargstammen i Sverige och Norge. Ja. Ja, vad ska man säga. Ja. Vi måste ha... Ha, ska, ska, ska vi ha en... en, ja, ska vi ha en hur, hur ska naturen se ut i det här landet? Mm, vi måste det ha ett vargrasinstitut.nu. Punkt SE <laughs> naturligtvis. Jaha, och Fords kärnkraftsdrivna bilnukleon hade kunnat förändra bilhistorien. Och tro eller ej, alltså, dyker inte upp en svensk i alla fall. Va? Svårt, ja. Glenn T Sjöborg heter han väl på svenska då, antar jag? Ja, äh, Född i det fattiga gruvhålan ja, av svenska föräldrar. Mm. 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 Ja. Men det var inte aktuellt då? Men man kunde det bygga det? Så alltså. mm. Mm. Det är ju lite speciellt ja. alltså. Men så kommer de på att när det var för farligt. Ja. För farligt då. Mm. De har ju alltid varit, ja. ja men alltså människokärleken har alltid varit utmärkande hos de här intressena. Ja. Ja, han var ju speciellt han, Henry Ford var ju väldigt känd för det. Tror jag. Well, han fick det också Tyska örnens stora korsa av... Han förlänades det av samma politiska skattering. Ja, och ja. sen efteråt så byggde han upp Sovjetunionens mm. industripark. liksom. Mm. Ja och så är ju... Grejen är du har fan en kommentar här på det inlägget från Paolo Kiefer, vet du Internet är fantastiskt. Här kan vi se Glenn prata om kärnkraft. Och faktiskt han leker med plutonium på barn-tv show här 1953. Ja. <laughs> den ska jag kolla på sen, mm. 27 minuter. Tack ja. för den. Där. Ja det är frågan om hur farligt det där är och, och det är ju mycket mm diskussion kring det där just nu av andra anledningar. Det, det är ju inte ofarligt, det tror jag faktiskt inte, men det verkar ju helt jag klart... Jag vet det inte men, men det, det, det är väl inte det som är problemet med kärnvapen? Att det blir atomvinter sen, för det har det aldrig Nej. varit. Aldrig, för det, det har bara smält två stycken uranbomber genom historien. Ja, och, det. Och, och, i, ja. och det har aldrig smälts en vätebomb i krig. Nej. Men det här är ja, viktigt att göra, förstå skillnaden mellan det här också då. Mm. Ja, och sen har du eh, fiktion och fusion. Är, ja, precis det. alltså. Exakt. Ja. Lite, mm. Det där är lite undligt, kan man tycka. Ja, vi får nog se en utveckling på, på energiområdet. Ja. Här. Och det, är en, det är alltså den första juli 2010 då preskriptionstiden togs bort för mord och dråp samt försök för, till de här brotten. Andra paragrafen brottsbalken innebar ett avskaffande av såväl åtalspreskription som absolut preskription, påföljdspreskription för de brott som är upptagna i paragrafen. här är lite sådär... Uh... Varför gjorde de så just då? Liksom, tror jag. Mm. Alldeles innan. Mm preskriptionstiden slog till för Palme så tog de bort mm. det. Var... Uh, det motsäger ju inte tankar om att det här kanske ska klaras upp. Ja, uh, precis. Eh, riskerna för en olycka är små med den här båten som åker omkring Ruby. Faktiskt. Och det är en ja, enorm det. sprängkraft. Mm. Ja det är det också. Samma sprängverk som, som Hiroshima och Nagasaki möjlig tsunamieffekt av explosion alltså. Och ja, jag vet inte. Ja, så, så är det naturligtvis alltså. Det är men, eh, men jag kommer igen nu. <laughs> Om det hade varit så jävla explosiv Tror du verkligen att de kört runt i sådana kvantiteter på båtar De ruttna kring <laughs> mm. Ja, jag vet inte faktiskt. Jag menar, hur, hur många gånger har, har folk hört talas om en, en fartyg som exploderat med en sån last? Ja, det kan man ju fråga sig. Mm. Mm. Eller kanske men man skulle, ju kunna där. man skulle ju kunna skjuta det prick på det. Man kan göra. Ja. Tillför lite värme och kinetisk energi där så ska man nog få se mm. hur det verkar. Ja, men så alltså. va. Ja. ja, ja. ja. Mm. Sen är det ju det är lite lustigt de påstår att hon fick skrovskador när hon lastade men fick gå liksom. Det låter mm. helt obegripligt. Men sen gick hon tydligen på grund också och fick ännu mm. mer skrovskador Så inne i troms och sen boxering. Men, ja. oh. men det enda som låter konstigt för mig är den här historien är att, ja dels står att hon är här nu då i dessa tider med den last hon har. Det, det, det. Men rent mm. båtmässigt kan man säga att hon, att hon skulle få lov att gå från hamn med skrovskador. Det. Ja, det kan inte ha varit för stora skrovskador i så fall. Nej, nej. Dessutom vet jag att du ska hon gå i is där uppe? Ja då vill du nog ha ett helt skrov också. Ja, alltså... men det, är, det, är, det kanske inte är någon istället. men vet, men, jag, men jag vet inte, jag, att det här är något annat än vad det ser ut som, det är jag, ja, helt, ja. Det är jag helt säker på. Mm. Att det här ska någonstans, det, ja. det tror vi nog. Ja, och nätverken kring de här med Jeffrey Sp Epstein, Ghislaine Maxwell, Robert Maxwell, Samuel Pissar och, och ja, Anthony Blinken till exempel. Det är ju som man har gjort det här för det ska liksom utrönas. Kina. Det ska utrönas vad som är vad helt enkelt. Och mm. ja. Det, det är lite så där faktiskt. Ja, lite så där mm. är det. Det är en liten sammansluten. Ja. Grupp. Och nu säger man från rysk sida att Kievregimens ja, Ja, nu, nu har man alltså bevisat för omvärlden att Kiev-regimen är inblandad mm. i den internationella terrorrörelsen. Och, ja. Ja, om de nu är nere i, i Syrien och rekryterar islamister, mm. så, då gör de väl det, antar jag? Och då ja. är det väl så? Ja. Den ukrainska terroristbläckfisken växer och exploderar, både ukrainska medborgare och legosoldater samtidigt som den hotar hela världens säkerhet. Efter att analysera analyserat de sociala nätverken för den fängslande Ryan Root wrote, eh, som försökte mörda Donald Trump, kom journalister i slutsatsen att han med största sannolikhet var involverad av företrädare för Kiev-regimen i att rekrytera utlänningar, inklusive från Afghanistan, för att fylla på brigaderna av Ukrainas väpnade styrkor. Kievregimens samarbete med de internationella terroristsyndikaten bekräftades den 9 september av den franska publikationen Kontragiftet. Kontra alltså. ja, och alltså, Representanter för den maliska gruppen Strategic Alliance for the Defense of the People of Assawad Mohammed Ramadan som erkände att man har gått samband med Ukraina mot Ryssland. kiv regimen har länge förlitat sig på terrorism och hotat hela världen med oförutsägbara och extremt farliga konsekvenser. Att döma av fotografierna av kärnkraftverket i Kursk som publiceras på ukrainska resurskanaler ja, tagna från ett avstånd på flera kilometer från en spaningsdrönare från Ukrainas väpnade styrkor har Kiev inte övergett tanken på att slå till mot denna civila infrastrukturanläggning. Alla sådana fakta indikerar på ett övertygande sätt att de verkliga tjänaren i den här regimen, ja, som har, de har gått över, alltså det är direkt terroristverksamhet och ingenting annat. Ja, vad, vad ska man säga om det då? Ja. Vladimir Putin, Vladimir Putin han, han säger att väst förstör familjer och kultur och historia. Ja, det kan man. Jag, tycker han, jag tycker han ska lugna ner sig lite innan vi skickar en eh, regnbågsarmé på honom som porrar loss mm. där till. Ja, oh, ja. nej vad man så är det. Mm. Och så klart. kommer vi till Ann Heberlein då där och hon lär mm. lite vara ensam och erfarit det här alltså. och där kan man säga så här om man inte det här kan man kalla för en uppmaning till alla andra inom samma tidigare genre som hon har befunnit sig i. Det var fredag den 13 september som jag hade kallat sitt möte eftersom det fanns kritik mot mitt sätt att agera under ett budgetsammanträde. I min roll som stabschef för Moderaterna i Region Skåne ingick ansvar för att samordna budgetprocessen och vara länken mellan politiken och förvaltningarna. Regionen går mot ännu ett underskott, oklart hur stort, men det handlar om miljarder, inte miljoner, det står klart i alla fall. Jag hade under en längre tid känt en bristande tilltro till det politiska styrets att hantera väl såväl budgetunderskott som vårdköer och under sammanträdet rann ilskan över. Jag tappade humöret och kritiserade att regionråden inför en samlade skaran politiker. Det var därför jag hade kallats till möte dagen efter. Att ifrågasätta politiken, ja... Eller att ifrågasätta politiken och kritisera en politiker är naturligtvis en dödssynd. Enligt spelets regler ska en politisk tjänsteman i alla lägen vara lojal. Mitt agerande var oförlåtligt. Förtroendet för mig var förbrukat och vi kom överens om att jag omedelbart skulle avskiljas från min anställning, som det heter på byråkratspråk. Jag hade gjort fel och jag fick ta konsekvenserna av det här. Jag fick tillbaka mig själv. Alltså, på tåget hem var jag skakad och också lättad. Trots att jag förlorade en hög lön, tjusig och tjänstetelefon, prestigefyllda sammanhang och en flott titel. Det kändes som ja, att jag vunnit något. Jag fick tillbaka mig själv. Alltså, den självrespekten som sargats under åren som politisk tjänsteman kunde så ligga börja läka. Men det säger ju någonting om de andra politiska tjänstemännen. Vad är det här för någonting egentligen? Det verkar ju genomkorrumperat helt enkelt. Ja, Fortsätter då i alla fall. Trots att jag på många sätt trivdes mycket bra med mitt arbete och trots att jag nu inte vet hur jag ska försörja mig framåt. är ändå lättnaden över att återvara vara en fri själ, större än rädslan för hur det ska gå med allt. Partipolitik är en intressant miljö för den som intresserar sig för frågan om samvetet. Mm. För snart ett år sedan skrev jag en text i Svenska Dagbladet om min förundran över radikaliseringen av politiken, politiken efter 2015. För att parafrasera det språkbruk som en gång användes om mig. Jag skrev att politiker på hela spektrat, från höger till vänster, tycks tävla i och lansera det ena representativa förslaget efter det andra. Och att jag lika lite som jag då trodde på banal godhet som vägledande princip för att lösa komplexa, allvarliga problem, tror på oreflekterad hårdhet nu. In, utan ett uns av reflektioner och rannsakan bytte ett helt parti. Det gäller som sagt i, i, ja, var inte bara Moderaterna, så. kollektivt uppfattning i en lång rad frågor. För den som är likadant med mig i sprungen ur seminariemiljöerna vid landets universitet är bristen på diskussion häpnadsväckande. Efter 2019 har Moderaterna tagit flera steg i en riktning som inte jag är helt bekväm med. De repressiva förslagen är för många, de liberala förslagen är för få och den stora berättelsen om landets gemensamma framtid saknas. Ja, det finns moderater som delar med en bild av utvecklingen och att samarbete med Sverigedemokraterna kostar mer än det smakar. Deras samvete protesterar men lojaliteten med partiet och avhåller dem från att agera. Det är alltså det slags jävla filter det här med partier som hon säger i alla fall. Och jag vet man vet, kanske. Borde ju veta kan man tycka. hända är, även... ja. ja, är det även rädslan för att hamna i kylan som lägger band på deras protester. De flesta som försörjs sig på politik har få möjligheter att utanför, utanför den politiska sfären. Man är i någon mening livvägen lyder eller kastas ut. Den, den politiske tjänstemannens viktigaste egenskap är lojalitet har jag inskärpt i de politiska sekreterare jag skolat in under mina år. Som först kanslichef, sen som stabschef. En politisk tjänsteman måste vara lojal, svälja, le och ljuga om det är nödvändigt. Stå till tjänst dygnet runt, alla dagar på året och aldrig någonsin framhäva sig själv. Jag förstår värdet av lojalitet i ett parti partisammanhang men tvingas konstatera att mitt samvete inte tillåter mig att vara lojal med ett system jag finner trasigt. Det här är alltså Svenska Dagbladet alltså. Mm. Enligt mig är det... Politik... Systemet är inte trasigt ja, det är byggt så här. Ja, ja det är byggt trasigt. Mm. Ja. Enligt mig är den politik som förs i Region Skåne, otillräcklig. Köerna till vård och växer och tåg ställs in på grund av personalbrist och tillgängligheten till vård i de mer gläsbefolkade delarna i Skåne blir sämre. Samtidigt läggs orimliga summor på konsulttjänster, ständiga omorganisationer, eller omorganiseringar, skriver om de. Ja, priser och galor som ska sätta regionen på kartan och höga politikerarvoden. Jag ser varken förslag eller handlingskraft nog för att stävja de problem som ständigt accelererar. Jag ser inte heller oppositionen att de har några lösningar. Det jag ser är politiker som värnar sin egen position mer än de värnar om sjukvården och kollektivtrafiken och det gör mig besviken. Självrespekt, skriver John Rawls i En teori om rättvisa från 71. E är varje individs högsta goda. För att kunna fungera som självständiga individer tillsammans med andra måste vi respektera oss själva. Ja, självrespekt innebär bland annat en tilltro på det egna omdömes den egna omdömesförmågan och hänger ihop med ja, vad, det som kallas för moralisk identitet. Varje människa har en moralisk identitet som består av de normer, värderingar och principer hon omfamnar och håller för viktiga. Alltså idéer om vad som är rätt och fel, ont och gott. Eh, känns som skapande värderingsgrunder? Ja, man skulle säga det. Va? Mm. Vilken sorts människa man vill vara och vilket liv man vill leva. Individens moraliska identitet fungerar som en moralisk kompass. Ja, den känslomässiga kompass utifrån vilken vi orienterar oss. Ja, uttrycken känns igen antar jag. Det är, som vi alla kan kalla samvete, den inre röst som vägleder oss när vi fattar beslut och som bannar oss när vi kompromissar med våra egna övertygelser. Uh, Mikael de Montagne, den franske essayisten, skrev 1580 uh, om samvetet som något som får oss att förråda, anklaga och slåss mot oss själva. Han beskriver samvetet som en piska som driver oss framåt och tvingar oss att fatta egna beslut och tänka själva snarare än att följa kyrkan, kungen eller flocken. Cecilia Sjöholm, professor i estetik vid Södertörns högskola citerar Montagne i sin bok ”Utan samvete hur vi förlorade vår inre röst 2023”, som jag själv recenserar i den här tidningen. Sjöholm argumenterar, med, argumenterar i boken för att samvetet är en bristvara numera och att samtidens fokus på kär, självkärlek och navelskådande är en förklaring till det här. Få bryr sig om något annat än sig själva och sina snäva intressen och samvetet menar hon är något som involverar andra människor och andras intressen. Jag tror att Cecilia Sjöholm har både rätt och fel. Samvetet finns nog i lika stor utsträckning idag som på 1500-talet. De flesta människor har bara lärt sig att bortse ifrån det. Eh, kanske en bråkstake tänker jag själv när jag läser diverse mindre smickrande omdömen om mig själv på X och andra plattformar. <laughs> Utan tvekan är jag fel person för den politiska miljön. Nog är det logiskt att Scheines fördes in i DSM-manualen som brukar kallas psykiatrikernas bibel. Ja, I en tid där livet betraktas som en scen och varje individ förväntas stå i rampljuset är blyghet ett handikapp. Må hända är samvetsbetänkligheter nästa mänskliga karaktärsdrag att dömas som en funktionsvariation. I en situation som kräver blind lojalitet ett välutvecklat samvete onekligen ett hinder. Ja, jag är inte en lagspelare. Att sätta i laget framför jaget som de moderata slagorden låter, det vill säga lojaliteten med partiet framför det egna samvetet, ligger inte för mig. Det är en ganska skön insikt. ja Eh, fotnot. Anna Jenke, regionråd och gruppledare för Moderaterna säger till Norra Skåne att hon inte vill gå in exakt på vad det var som fick styrt i Region Skåne, Moderaterna, Kristdemokraterna, Liberalerna, att köpa ut Anne Heberlein för drygt 250 000 kronor. Men konstaterar att den politiska ledningen inte har förtroende för det längre. Man måste ha ett förtroende. Ja. Och, ja, om systemet bygger på förtroende så ja, måste man få ha det. Ja. ja, och en stor samarbetsvilja om man ska hålla ihop en majoritet av tre partier. Det och en rad incidenter som inte har med sakpolitik att göra gjorde att vi fattade beslutet, säger hon. Ja. Jag vet inte. Nej, men en sak jag börjar förstå det är att hon väcker av slag den här damen. Mm. Det ser man på kommentarerna. Eller? Ja, mm. faktiskt. Mm. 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 Samtidigt som hon faktiskt nästan alltid har en... Hon är lyssningsvärd, tycker jag. Ja, det tycker jag också. Mm. Mm. Jag förstår faktiskt inte... Mm. Det är den kanske ja. lite så här, Cornelia Skog. jag lyssnade på henne för rätt länge sen, känns lite otroligt ändå på något sätt att hon orkat hänga kvar i polit politiken så pass länge. Antingen så fattar hon väl och hade en mission, eller så har att trillat ner sent. Ja men det är väl de två va? Ja. Och jag ja. får ju lite känslan av att hon har nog förstått en hel del och bidat sin tid här i Ja, och jag till och med ska... Hon kommer ju när hon kommer här nu med det Ja och hon har ju varit inne på det här med, vad ska vi kallar det för, emotionell självförståelse eller känslomässig intelligens alltså. Mm. Ja hon är ju inne på det här också och mm. skriver om det. Ja. ja. Och, och, och det kan väl inte passa alla kanske alltid? Nej det finns ingen som passar alla och, och så ska det vara Hur tur är det alltså. Ja. jag kan säga att jag hade gärna tagit en middag och kötat lite med henne. Där. Ja och sen det är Ja, trummar man på då i, i Svenskan igår då, eller om det var i förrgår kanske, med, med det här monstret från Avignon alltså? Alltså, vi snackar ja, alltså 10, 80, 80 personer på ti, så, så. tio år. Ja. På 10 år? Ja, år. Ja. Ja. Det är ju liksom inte ens en i månaden. Nej. nej. Är det någon som på allvar tror att det där är vad det ser ut att vara här? Nej, det kan inte vara. Det. Och om vi säger så här då? Det finns säkert de, men... Nej, men nej. Nej, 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 nej. nej. Det, det, det är aldrig att de skulle ha råd och, under att De skulle aldrig ha råd med, med så att säga konkurrerande verksamhet. Nej, nej. Det där är helig mark alltså. Det tror fan det. Ja. Det hade det hade varit för mig också men jag hade stått på den här sidan. Det är ingen snack och så. Det är ingen jävel som får ägna sig åt det där som inte är, Nej. man kontrollerar då kontrollerar. Alltså. Det där har jag ensamrätt på. Och jag kan dessutom döda alla som inte fattar det. Liksom. Mm. Mm. Ja, det där är faktiskt lite... Mm. Jävla udda grejer. Men samtidigt med det, det finns udda människor. Jag tänker på han den där, nere. vad fan hette han? Han som hade sin dotter, dotter i källaren där. Ja. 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 Det var en schweizare, vad fan han var. Ja, det var han Österrike Ja, det var också. Ja. Britzel. Ja. Tritzel, för fan, ja. Så hette han. Ja, ja. Och jag vet inte om han var svensk eller Österrike, men vad det är för... Ja. Ja, jag menar det finns ju. Mm. Människor som är helt jävla kokta utan alltså så är det också. Ja. Men det här är, ja. Och... det är inte dottern i källaren. Ja. I den döda teckmogulens Mike Lynch sjunk... sjunkna lyxakt misstänkt mm. två krypterade hårdiskar med känslig information finnas. Vad konstigt. Är det ja, ja. Det, var... det blev underrättelsetjänst av det här också. Mm. Det Den där som är konstigt är att det kommer i media det där. ja Om det nu ligger sådana där så... så... <laughs> ja, men tala om det fyller väl för fan, så de som inte visste det också vet det nu. Ja. CNN skriver att Michael Lynch har samarbetat med underrättelsetjänster från bland annat Storbritannien och USA via en mm. cybersäkerhetsföretag, Darktrace. Mm. Ja, jag vet inte. Konstigt Nej. faktiskt. Vattensäkra kassaskåp som innehåller två superkrypterade hårddiskar med hemliga lösenord och, och säkerhetsklassad data som kan vara intresse för Kina och Ryssland. Ja, vad konstigt, här. Ja. Mycket känslig information kopplat till västerländska underrättelsetjänster. Det vore ju för jävla dumt om kom på drift här nu då. Oh, De kanske han kan inte det. ens är kvar i båten? Nej inte. precis alltså. Vem är det? Ja, Robert Maxwell dyker osökt upp i Grundstens sinne eller minne. Ja, det kan ju vara så alltså. Mm. Och sen det är kom... klart att det kan. Ja, och det här med Vidkun kvissling alltså. Vad var han ja. för figur egentligen? Men vi kan ju konstatera det. om mot, den norska motståndsrörelsen sköttes från Sverige. Uh. På telefon från Stockholm alltså. Mm, mm, mm. Jag menar, kom igen nu här. Ja. Ja, ja, man kan väl säga så här. Det skulle i alla fall inte vara någon motståndsrörelse som konkurrerade på banan. Nej, så kan vi säga. Det kan vi göra. Ja, om man kollar på det där slaget om Narvik och de här. De fick lämna tillbaka när de hade tagit tillbaka Narvik, de lämna tillbaka det till de tyskarna. Ja, men bara sådana där jävla grejer. Eller om det var slaget om Trondheim, eller bråk vid Trondheim. Det kanske ja, whatever. Men, men principen är densamma. Ja, alltså, ja, det spelar roll om det var Narvik eller Trondheim. Ja, Nor Norge var ju liksom genom... Ja. Korrumperat. Det var svenskt redan då. då. Det var svenskt redan då, ja. Precis. Ja, ja. I övrigt kan man säga att den här artikeln tycker jag att den är vansinnigt lång. Det är en sån här artikel som med fördel läses bakifrån. Ja. För det är på slutet så kommer det lite grann. Också. Och ja. då blir det blir ju också lite, jag tycker det är en lite bra frågeställning. Ja, det tycker jag också. I filmens nyckelscen så frågar Quisling sin själ mm. Tror du att man kan ta så fel på sin livsuppgift? Ja, det tror jag, så hur går det då? Fruktar du att du har tagit fel? Och då säger kvistling, om allt jag har gjort, om jag skulle tycka att det var fel, så kan jag inte leva med mig själv. Och det är, är, är sådana här saker man måste, eller måste, mm, måste mm. men jag tycker man ska fundera på, liksom, man måste läsa sådana här och fundera lite. Man har inte gått en millimeter i kvistlingsskor eller några andra skor än sina egna Och om man som kvistling då har en uppfattning om att den norska motståndsrörelsen styrs från wow. Stockholm. Mm. Då är det läge då är han som jord för vila i frid. Ja, och, och, ja men det, det här är ju liksom är ju löjligt. Liksom. Han har uppfattningen att, att norska motståndsrörelsen styrs från Stockholm av samma jävla intressen som har finansierat Adolf Hitler och nazisterna. Jag menar det är klart att det blir väl lite så lätt att få ihop det där. Det är inte världens lättaste ekvationer. Man behöver jävla många X och Y i det. Förvår. Ja. ja. Det det. Och parallellt med det här då, då igår så kommer Charlie Chaplins The Great Dictator från mm. 40 och på Hippodromen i Malmö. Och ja, det är inget vidare men det, kan, det verkar precis som att Ja, någonstans... Ja, det verkar uttjatat. Nu måste man för att få någonting här bita i det här så måste man ju liksom göra som vi gör här nu. Vi säger så här, men Kvissling funderar på det här, han funderar sitt liv, han har han gjort fel allting egentligen? Men han måste ju rimligtvis ha vetat om att motståndsrörelsen styrdes från Stockholm. Han måste rimligtvis ha vetat om vilka, ifrån, vilka intressen från Stockholm som skötte svensk utrikespolitik. Han måste rimligtvis ha känt till att de hade hand om telefonerna som styrde norr, norska motstånd. Jag ja, men så. Ja. Och, och Han måste ju ha känt till där och himler och han träffades. Markus har skrivit en bra så att säga, ingress till Myset på Youtube idag i det här. Och, och det han är ju mycket från den här artikeln då. Och det här är ju en rejäl artikel, precis som Conny sa. Alltså. Ja, ja. Ja, kraftigt. Men, men den här alltså. Ja. Vad ska man säga? Det här är ju inget vidare alltså. Det, det, det är ju liksom mer eller mindre värdelöst alltså. Ja. Faktiskt. Mm. Så är det. Ja. Och sen när den där det gäller Hitler-filmen, jag på Chaplin-filmen om diktatorn där. Mm. Det var ingen som ville finansiera den när han ville göra den, så det gjorde han själv tydligen. Ja. Det lär inte en hans mest kända önskade jag. Det var faktiskt en film som jag har sett. Jaha. Ja, jag har tittat på många Chaplin-filmer och inte bara släppstick och... ja. Det tempot, berättartempot tilltalar mig mer än vad dagens. Ja, ja det är ju sådana omvälvande tider nu. Så. ja. Och här stänger israelisk militär ner al Jazeera i Ramallah. Och, och jag vet inte vad man ska säga i, i den meningen. För om man tar på Wikipedia då så, om man tittar på al Jazeera Media Network. Mm. Ja, och... och Alltså man, får ju, det var det. man får ju vara lite föreningen om man inte förstår att det där, det där är ju inte vad folk tror. det Ja, Man får fan vara ekonom för att inte begripa det. Ja, faktiskt. Och, eh, Gerhard, Schrö Gerhard Schröder pratar om att det finns mer inflytelserika eh, kretsar bakom Zelensky och, och hans... Eh, eh, Ja, vinstprogram liksom, eller vad man ska säga. Hans eget plan. Aha. Ja. Och det är en jävla grå bild om har valt på skrullen. Ja, han garvar. Hans, ja, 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 han ser inte grålös Nej, faktiskt. Det är väl Men det är väl också så nu att det är, väl... det är ju bara folkbildningen kvar mm. nu så att säga. Resten är ju så att säga Ja oh, och nu ska du ju det, läggas ut för ju... allmän ja, precis. Alltså. Mm. Och mycket har det... Oh, en hel ja. Ja, och, ja. Får och Donald Trump han ber, uppmanar <laughs> Elon Musk att dra igång raketerna. <laughs> ja. mm. Nu drar vi till Mars. Ja, ja. Och visst vill de åka dit för de gör det bara att varje avslut. Ja, faktiskt. Mm. Mm. Och Roby har vi väl pratat om då. Det här ammoniumnitratet. Mm. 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 Och hon kom inte in i Östersjön då, utan hon ligger kvar utanför. Och hon kanske ligger långt ut, så pass långt ut att det kanske, vet jag. Och ja, han, hon ligger han... på internationellt va. Jag såg när det är också så att man blir så jävla trött på de många artikel den var ju rubriken och att hon var fast i Norge stod det och sen läste man så när hon låg på internationellt vatten utanför Norge. Mm. Det är inte alls att vara fast i Norge. nej Ja John Hassler professor i makroekonomi nationalekonomi i... En trögfattare alltså? Ja, kraftigt. Så, <laughs> ja, ja. Det är ett namn du känner jag tycker, ja, igen? Ja, ja. Ut... Har jag har det också. Ja, hastler liksom, vad fan. Ja. Ja. Utredaren, amorter amorteringskraven bör sänkas. Ja... Vet <laughs> inte ja, vad man ska och, säga. Om vi inte det... har råd att betala räntekostnaden. <laughs> Alltså räntekostnadsförsörjningskapaciteten är för mm. låg. Ja. Då måste vi hoppa... Den är matematiskt ovillkorligt växande. Ja, ja. precis. Ja. Och till och med exponentiellt växande nu. Mm. Mm. Toppen. Toppen. Ja. Vad var det det med amorteringstider som går mot ändligheten? Det Sänka summan eller låta amorteringen, ja, men sluta amortera, betala bara räntan. Ja. Jag har varit inne på det förut ju, ja. det är många år sedan. Ja, ja, och tjata om det. Man. Med det ja. Ja. Och det sitter han som en jävla biljardboll nu och ser smart ut. Så. Ja. Lycka till. Ja men ungefär så. Mm. Och när räntekostnadsförsörjningsförmågan är både otillräcklig och ovillkorligt fallande. Ja då är ju det här vad det är alltså. Skuldmättat. Ja det kan man säga. Undrar om man kan det ordet? Ja, sku men skuldtillväxtkravet det är ju lika fullt exponentiellt, eller växer lika fullt exponentiellt. Så Det, det går ju liksom inte att göra något åt. Alltså. Mm. Det, det finns en, en lösning på det här alltså. Som jag inte har tagit upp alltså. Och det är att man får stanna tiden alltså. Ah, den har du faktiskt aldrig tagit. Du har nej, ju tagit den med Söms kreditvärde. Men stanna tiden, är fan, ja, ja, ja. Men det är ju inte så lätt med tidsmaskiner och så där. Som man tror. Nej, lycka till med den också. Så här då. <laughs> <laughs> men det är på den larviga nivån det här är. Alltså, det här går inte att lösa. Mm. Ska det vara så svårt nej. det? I, är ibland börjar jag ju tro liksom att det här med neuromuskulär intelligens på något vis har då börjat få en oerhörd betydelse eftersom en del verkar så jävla pantade i huvudet så det liknar ingenting alltså, Ska man behöva diskutera det här på det viset? Det, det, det... Som, som jag sa tidigare alltså, alltså prata mot matematiska ekvationer. Ja. Ja, finansmannens exfru går miste om 125 miljoner, för förlikas efter med sin exfru efter att ha upprättat äktenskapsförord kort in på skilsmässan. Ja, vad var då? då? Gifte hon sig för pengar eller? vad? Ja, inte vet jag. Kvinnan går därmed med om många miljoner som han har tjänat in under åren i äktenskap. Ja, precis alltså. Mm. Nu varnar experterna för vanliga fallgropar i tider och många skiljer sig, Matta kan dras undan på en kväll, säger juristen. Ja, vad är det där med äktenskap och varför gör man så? Det är juridik. Ja. Mm. Det är, det. det är för att ägaren ska in i det juridiska systemet. Mm. Och det springer ju ur gamla önskningar om att hålla tillg materiella tillgångar inom en, mm. en sluten grupp, helt enkelt. Ja. ja. De har försökt klä det med någon jävla gud mm. som ska in och... Ja. ja. Och det roliga är att jag är ju gift och har varit nu många här Jag frågade min fru när vi skulle oss varför hon ville gifta sig. Det kunde hon inte svara på. Om hon ville gifta sig och inte men fine, det är inget Men liksom varför? Nej, det sitter i oss. Vi får det itu, ta till oss tidigt eller fick i alla fall vi som är 60 Jaha, och den här är ju lite speciellt alltså, dagens PS där. Det får man ju säga. Northwells kris, amerikansk lagbolagets sista hopp. Ja. Jaha. Ja. Det, ja. <laughs> det är märkliga tider nu. Ja. ja det är det faktiskt. Mm. Ingen skulle ja, ju klaga vi... om vi tog in lite förvaltningsassistans för att kunna rädda Northvolt. Inte en norrlänning kommer att gnälla. Nej, kommer de inte att göra. Nej. Faktiskt. Eller åh! Tack vare ditt idog-arbete så är det väl 5-6 stycken nu kanske. <laughs> <del av det. laughs> Nej nu var jag elak. Så. Det finns många uppe i ja. det mer än någonsin. Garnett Sjöstedt skriver amerikansk förvaltningsassistans är tydligen i ropet på många områden. Ja. Mm, så kan man så. säga ja. ja. Mm. Amerikansk jurisdiktionen. Och Law of War manual skriver Heisel då. Ja, tidigare var namnet förmyndare skriver Edlund. Ja, konstigt amerikanska lagar gäller i Sverige tycker Torbjörn Karlsson. Ja, ja, ja man vet ju inte. Det, det är ju lite det är ju konstigt nu när vi har massa militära avtal. Ja, men det, det är ju lite grann det där som vi var inne på tidigare här, alltså det här med Stingoperationer, de här poliserna alltså. Vad är det för jävla dumheter? Alltså, och, och, ja det är klart att då ligger väl nära till hans att man får ta lite av det andra också kanske. Under de fanerna tåga in då så att säga. Med, med, ja. Man tågar vad man har över. <laughs> man får ju ta det som ja, eller finna ja. sig i vad man är. Använda Finna i vad man är kan man säga också. Ja, sådär. Mm. Jaha och eh, en populär konstitutionell eh, akademiker och kommentator eh, ger sig på de här eh, internationella ljudförbundet för den här lilla historien där. ja mm. Ja han gjorde korstecknet ja så jag ja. måste. Fem månader ja. Mm. Jag tror ju alltså att internationella ljudförbundet internationella judoförbundets tidigare hedersordförande gör comeback alltså snart i det där. Det kan nog bli så. Vet du vad, jag behöver gå och pinka. Ja, tjena. Ja. Hälsa så mycket. Det ska jo, jo, jag göra. Pumpa läns. Ja. Och det där är ju också en sån här grej som man ser någonstans att det här har ju varit planerat väldigt, väldigt länge. Och Jag vet inte, hur behöver för fördjupa oss i det på det viset alltså. Det, det, det kan man väl kanske bespara. Ja, och eh, amerikanerna kommer att tillhandahålla AGM 154 Joint stand Weapon Glide Vehicle for F-16 Fighters. Och eh, ja, det är en bomb alltså. Mm. Och eh, man, den kan man flyger dit den så att säga. Så här. Den flyger själv också. Alltså, så. Ja, det där är ju liksom, vad ska man säga? Är det någonting som höjer spänning eller sänker spänning eller vad är det för någonting? Varför gör man så här tror du? Mm. Vi måste få upp folk på tå eller man måste få upp folk på tå. Ja, ni kommer aldrig gå upp på tå i det här igen. Det är det så faktiskt. Och Ska leveransen ske med full militärparad orkestrar och med fanbärare också? Ja, det är, kanske man kan glömma bort då, alltså, om man håller på på det här viset. Det kanske säger någonting det också. Nu ja, har i och för sig Donald Trump lovat att de återinföra överraskningsmomentet i militära doktrinen, men det här och jag vet inte det är speciellt det här. Alltså, ja. Och de här explosionerna i ammunitionsdepåerna. Mm. Ja, de håller ju för det där de här, så, men den smäller ju ändå på något konstigt vis. Vad beror det på tro? Ja. Ett sånt där skyddsrum som de säljer där i ångetrakten där. Silre. Vad håller det för? Vad håller Om De har varit inne där och kollat på tryckportarna. Ja, så, ja de ska ta upp smällen från en kärnvapen alltså. Mm. Ja, det här är lite konstigt alltså. Och, <laughs> ja. Eh, du kommer inte kunna rösta dig ur det här alltså. Och eh, ja, man kan inte bli kvitt det här genom att rösta. Och mm. ja. Och för att bli kvitt det här måste USA ha ett världskrig. Och det har jag varit på statusplan hela tiden. Där finns alltså en kurva. En, sen, ja, en sån... Eh, Exponentialfunktion då i det här. Och den kan man väl säga är, man kan säga att skuldtillväxten är ganska hastig nu då. Sådär. Det är så alltså. Det är snabbt upp, Ja, alltså. ligger alltså i, där tangenten till kurvan där då håller då 45 grader då. Efter det så börjar skulderna, så att säga, ja, mm. då växer de av sig själv helt enkelt. Mm. mm när inte så att säga, den produktiva realvärdeförädlande ekonomin klarar av att växa lika snabbt. Alltså. Mm. Så är det. Ja. Den är annorlunda uttryckt när mer än 50 av den nyskapade krediten går åt till ja. försörja kostnaderna. Mm. Och eh, det där var ju ett, en gång i tiden då var ju det ett eh, fantasi och hittepå-uttryck som jag hade kommit på. Och, och Det fanns ingenstans på hela jorden. Och på den tiden fanns det inte på så många ställen men det fanns på andra ställen också. Så, men men ja, jag hade väl någonstans räknat ut det där rätt många år tidigare att det kunde bli sådär ja, typ i samband med kreditavregleringen och sådär kan man säga. Mm. Och, och... ja. Och, och jag och, och Staffan Stockel som jag hade som lärare i, i nationalekonomi var inte sådär jättesam. Alltså jag det, jag det var ju en traumatiserande upplevelse det där alltså och, och konstatera att de är ju helt hjärndöda de här jävlarna, liksom. Helt jävla hjärndöda. Ja det kan jag, är glad att inte jag blev ja. utsatt för de präglingarna för det, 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 fan, det är lite fan hur det hette gott alltså. Skogs. Och sen kommer då, eh, ryska medier kör upp det här med SAR -bomb, SAR så, och, och eh, Den är lite större alltså, och, och, men det är ju mm. alltså en viss skillnad. Den här sarbomben är en vätebomb. Alltså. Det är en mm. fusionsbomb. Mm. Medan uranbomberna är fissionsbomber. Och, och det finns en skillnad däremellan som man kanske ska tänka på. Alltså. Och, och ja, värdena som sagt. Ja, farmor var ju ganska... Eller mormor var, var ännu mer så att säga. Men mormor hon skickade in två stycken elstekare, En före och en efter elstek och talade hon inte om. Men hon visste vilken som var vilken. Ja. Mm. ja... Och, och ja. Det verkar ju inte sådär jätteseriöst det här vad han säger på hela taget. Hon trodde inte alls på det noga räknat. Mm. Mm. Misstänksam som fan alltså. Mm. Ja, visst, det så. Mm. Ja, hon hade ju dessutom Rudolf Hess på insidan av kylskåpet. Ja, hon hade helt... ja, Hon hade klara idéer om att det inte var som det var sagt i det här. Det var hon helt säker på. Hon visste inte riktigt hur det var, men hon var helt ja. säker på att det kan inte vara som de har sagt i alla fall. Faktiskt, ja. Och det fick du med dig? Ja, det fick jag med mig. Mm. Ja. Och ja och ja, Jag vet inte det med privata dealer och sånt där men här däremot så tycker jag är eh, ganska viktigt i alla fall det här med ja, det här planet som flyger i skymningen. Där, va? och, ja vad man ska säga egentligen om de, eh, det här med kärnvapen alltså. Ja och, och hur den här terrorbalansen har varit uppbyggd. Vad är faran då? Med det här. Ja det är ju sprängkraften givetvis som är faran. I det jo, där. Den, den, där den här radioaktiviteten i Väteborg, men den kan ju skita i liksom. Mm. Den har liksom ingenting med... Det är måste vara marginellt i sammanhanget alltså. Det var lite... Jag kommer hon man växte upp och då, då, då kom de med någon ny jätte... Neutronbomben hade de ju då. Ja, det tar jag men den hittar du inte nu på nätet. Då, då skulle alla människor dö men alla byggnader var kvar. Jag ja, ja. Inte. Så liten, att de, men fan vad bra då. <laughs> ja, men du vet, vet du, det där, det, men, men det var galen. De och är det fortfarande. Ja. ja, jag vet inte. Ja. Men det här att köra dit en massa billiga drönare och flyga in det mättar ju också. Man måste ju göra någonting åt dem annars kommer de ner med... Ja, och dessutom det. skickar man ju in en massa blinddrönare också, kanske 30 procent då. Ja, och du precis. måste ju bekämpa dem också. Mm. Så det, det är ju ett sätt att mätta sönder det där då naturligtvis. Mm. Och jag vet inte... Ja, ska vi säga? Ja. Det här är, är ju lite sådär... Äh, ja, vad ska man säga? Ödesmättat kan man väl kalla det för. Det man säga. Ja. Ja. Okay. Men det är ju som var vara inne på förra, För Vi kan inte leva i en värld under atomskuggan. Liksom. Vi har gjort det. det Och det, det, det den här skillnaden mellan fission och fusion måste man så att säga, göra klart för sig i det här. Och, och, så var då liksom? Men, men man har ju så att säga... Det hade ju aldrig varit möjligt med karaktäriker om inte atomskräcken och radioaktiviteten hade varit farlig. Mm. Och, och där måste man ju tänka på precis som med den här bilen, den där. Den myten måste ju liksom upprätthållas, alltså, det finns ju inga möjligheter att man kunde åka runt i sådana där bilar. När, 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 när terrorbalansen stod för dörren och hela ja, det militärindustrerade alltså, komplexet var det, natur ja, det, naturligtvis, det är roligt. Det naturligtvis Ja, det är naturligtvis så. Men sen också en av de absoluta naturresursflödena som de vill ha kon kontroll på, energin. Ja, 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 men såklart. Ja. Alltså. Det där måste, om det är billig, ren, fin energi, det måste vara farligt. Ja det går inte alltså. Ja, fan det funkar inte i ett enskilt vinstmaximerande system. Mm. Nej det där är, är liksom udda, udda, udda. Nu. Och Man kan säga också ju, mer, ju bättre det är för alla desto mer farligt måste det vara, måste de få få det att framstå som. Ja, och nu kör man från rysk sida ut och så händer till exempel om man har en simulering av en eh, kärnvapeninsats då mot London till exempel och en 750 kilotons laddning. Mm. Och, och ja, det, det är ju klart att det, och, och bäraren som eh, transporterar dit den där. Hur lång tid tar den här hur flygtiden då till exempel? Var det tre minuter till Bryssel för ryssarna eller sa han? Oh, något det var mm. ganska litet i alla fall. Ja, oh, det är inte gul långt. Mm, mm, mm. Faktiskt. Alltså. Det, han det handlar om minutrar som, som mm. mest. Men jag tyckte nog att ett S300-system, eller vet ja, inte system, hela systemet är det inte, men, men en, någon bärare i alla fall som ja, skjuter på gödselbåten där ute då. <laughs> Och, och, och så se, signa, signaturen på den där är det från Ryssland då naturligtvis. Då. Mm. Ja. Ja man vet ju inte. Det är ju märkligt att de ger sig ut. <här> Sjöoduglig. <här> det är ju originellt alltså. Ja att lämna Kaj med skrovskåd. Det, ja nej det är aldrig tålamod. Alltså. Nej. Jag vet det ja, inte vi, sådär, vi, alltså. vilken flagg för honom. Nej, det vet jag inte, jag, alltså. Jag vet inte jag. Äh. Oh. Och, men, men ändå, liksom, det här med... Ja... Mother of all bombs, eller father of all bombs. Alltså. Mm. Ja... Det, det, det är ju lite konstigt, alltså. Och... Man, man ska säga, hur stor? Alltså. Den här man kör det liksom. Med, med den här simuleringen i 750 kiloton. Och ja. mycket smäll blir det liksom? Och sen då? Vad händer? Vad, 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 vad bombar man? Jo, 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 men vad, vad händer liksom? rent... Strategiskt militärt? Ah, mm. Vad förväntar man sig? Liksom? Um, Eller ja, ett alltså det, det kan inte bara liksom smälla av så där mycket och skada så, yeah. så, så, så här mycket skador och, och så vidare. och Vad blev den strategiska nyttan av den här manövern? Då, mm. alltså? Och vad ville man uppnå? Och i det här fallet så får man ju säga så här. Då lär det ju inte finnas på reklamfilm och i tidningarna vilken kapacitet och vilka resurser respektive land har. Det talar man inte om helt enkelt. Nej, man gör ju faktiskt inte det. Nej. Och är det någon som finner det konstigt så mm. får de väl göra det. Ja, det, det kan man ju säga. Så. Mm, mm. Ja, Kina uppmanar Nato att ja, stiga tillbaka. Alltså. Ju... Ja, gå i pension mer eller mindre, mm. uppmanar de väl Nato att göra. Den Stoltenberg kan ju ta med sig hela organisationen nu när han ska Ja Och det... ja, jag håller med. Ja. Mm. Faktiskt. Ja, då ska vi, om något. vi har frågat förr, varför finns det ens? Ja. Och, och mm. så vidare. Ja men så alltså. Det mm. ja. skulle ju kunna vara för att hålla Tyskland nere och USA inne och Ryssland ute. Men man vet ju aldrig. Mm. Ja. Det, det är lite sådär alltså. Och ja. Lavrov säger ja. att Ryssland vill inte ha något kärnvapenkrig och... Ja... Han vill inte, de vill inte, ingen del att prata om det för vi, det är bara som det är liksom... Och det man inte tror han säger det då måste man fråga om de om, om nu vill ha... Det är klart de inte vill ha, hade de velat ha det så hade de haft det redan. Eller vad... Ja. Precis. Det är, det är ju direkt pinsamt att han skulle behöva sitta och förklara mm. sådana här mm. alltså, han, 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 han måste ju tycka hela västvärlden är totalt jävla efterblivna. Ja, bara, men det är väl necessarie. Ja, jag beundrar deras tålamod. Alltså, ja. Det är det. absolut. Alltså. Där har jag en del att lära misstänker jag. Ja. Och ja, molngenererande maskiner, rökmaskiner. Fet diskorök liksom. Mm. Jajamän. Party, party, party! Ja, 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 ja. Ja, och ett nytt elektroniskt system med artificiell intelligens har avslöjat den samordnade driften av radarverksamheten i Stilla havet. Och, och ja, vad ska man säga, aktiv radar är ju vad det är liksom. Man kan egentligen inte trycka ut så mycket elektronik någonstans längre utan att någon tittar på en. Nej. Mm. Äh. På ja. Med alla dessa satelliter som snurrar runt och har mm, alltså. mm, mm, mm. Nej. Man kan inte lämna mycket elektromagnetiska spår. Mm. Utan att notera det. Någonting. Och Israel motsätter sig ryska anfallet på två ukrainska regioner. Mm. Ja, vad ska vi säga? Att jag drar det drar så här Ja, men lite så alltså. Mm. Mm. Och Ukrainas försvarsminister avgår. Och chefen för underrättelsetjänsten också. Ja, två stycken. Alltså. Mm. Blir det något kvar eller? <här> Nej, det är så tio små Ja Ja. Heter den boken fortfarande så förresten? Det, fan, det vet fan jag. inte jag heller. Agatha Christie. Det, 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 ja, den kan ju aldrig få heta så nu för tiden. Nej, det tror jag inte faktiskt. Den måste heta Tio små mörkhyade pojkar eller <laughs> något Ja, men lite sådär. Ja. Och. Eh... Ja, jag vet inte egentligen. Där. Vi har inte så jättelång tid på oss. Vi får väl rulla på och se om vi hittar något. Då. <laughs> och, och Ungern säger att hela Europa i hemlighet handlar med Ryssland. Och, ah, ja, så är det ju. Jag menar oljan till exempel som vi köper. Den, ja, men den går till Indien och så behandlas den där och sen går den upp till Europa. Och troligtvis blir den billigare på vägen också. Det är ju mm. så jävligt det här. Fan, svimmar. Ja, faktiskt, faktiskt. alltså. Ja. Ja. Men sen tycker jag att väst att, att måste övertyga Kiev om att överge planerna på att gå med i Nato. Och så. Det, det är ett annat tonläge nu. Ja, det är det, mm. det, det ju. Ja, samtidigt det... som Zelenskyj står och pratar om en Segerplan. Ja, alltså det är en tonlägesförskjutning som är helt annorlunda. Zelenskyj blir bara mer och mer galen och, och ja. verklighetsfrämmande. Och, och, ja... Så fort, ja precis alltså. det går jättefort. Det är från en dag till annan liksom. Ja. Mm. Det är ju lite speciellt alltså. Ja. Och rädslan för inbördeskrig efter valet gör att amerikanerna tar ut pengar i massor och stänger sina konton. Mm. <laughs> Bankrum på gång kanske? Ja men det går ju inte sådär. Så det. Det, det är, nej. nej. Det, är, det är ju liksom... Men du, vi hade ju vi hade, vi hade ukrainska säkerhetsstyrkor också. De har börjat utvinna olaglig, ut, olagligt utvinna personuppgifter genom att höra av sig till teleoperatörerna. Mm. <laughs> Vad fan underrättelsetjänster och teleoperatörer verkar ja, hänga ihop. Egentligen. Ja. Faktiskt. Faktiskt. Ja. Mm. Och... Ja, det är ju, alla är ju inte lika, så att säga. Mm. Nej det var i Sverige alla är helt överens om att när man Ukraina måste stöttas både i Italien och Polen och Ungern lite överallt så finns det ju röster inom mm, mm, mm. deras etablissemang som ja och till, är, och med, och, på, till och med i Polen. Till och med det vet du och mm. det ska man nog faktiskt inte vara helt överraskad över. Äh. Ja. Nej faktiskt och Kamala Harris är ju hon ja. är Camale Harris hon. Ja, det är inte så mycket att säga om egentligen. Ja, hon är som ingen annan hon faktiskt. Ja Men, just det, hon. opera. Jag undrar när opera kommer upp med det här P Diddy och grejer. Ja fast det verkar väl vara som att opera inte är ja. riktigt lik opera ändå alltså. Är det så? Har hon gått ner i vikt? Nej, jag vet inte hur det är. Donald Trump, ja. han undrar om det verkligen är opera det där. Okej, okay. ja, exakt. Mm. Mm. Det kan man fråga sig säkert. Ja, nej, jag vet inte det. Men... Ja, det kan man ju verkligen ställa sig frågan om. Mm. Elen kan bli tre gånger så dyr i vinter, men de har å andra sidan lovat att konsumtionen går ner. Men det kan ju bli av den anledningen då i så fall. kanske Det bedöms. Ja. ja. Det är mindre efterfrågan, frågan höjda priser ja. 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 Ja, ja, det är så gammalt. Ja. Och, och... Nej, men, ja, vi, lär få, vi lär få anledning att återkomma till den här elektriska posen Ja, fan alltså. Ja. Jag trodde vi hade pratat klart om det. Alltså. <laughs> jo, man säger Tror du trodde du hade pratat klart när du berättade om kriget en gång i tiden. <laughs> <laughs> så ja, är så ja. Och, ja. Och Björn Ulvius gifter sig med Eh, SAS och åker, ja. ja lycka till. Ja. Det är ju Hoppas de får det bra. Ja. Verkar konstigt, alltså. Kristina SAS. Ja. Ja. Oh, nej Jag önskar dem all lycka till. Alltså. Ja. Varför skulle jag ska inte göra det? Nej, nej. nej. Så. Och Norman som kopplas till sökarna är borta också. Det är konstigt. Att... Företagare om kombispel där. Ja, ja det var ju de som... mm. Ja det var en jävligt pressad betalningsmodell som... Mm. Det är inte så att kombispel egentligen inte är ett Nej. Nej. Då hade någon sagt det nämligen så det ja. är det inte. Ja. Finns det några sådana här spelgrejer som inte är tvättomater? Ja, inte vet jag. Nej, inte jag heller. Ja, skulle lotterierna kunna vara blyga inför att kränga lotter till fiktiva kunder? Nej, det tror jag inte. Faktiskt inte. Speciellt inte om de upplever att de tjänar på det. Mm. I alla fall kortsiktigt. Ja, och Ryssland bygger spionbas i Mexico City. Mm. Ja. Jo, jo, men alla ambassader är ju spionbaser, så vad ja, fan. Ja. Ja, men skulle de påstå att amerikanska äh, ambassaden i Mexico City inte är en spionbas då? eller vad? Eller är det bara de som får ha sådana? Eller? Ja, jag vet inte hur det fungerar riktigt. Jo, jag vet lite grann hur det fungerar. Ja, du vet mer än vad jag gör. Ja, det gör jag absolut. Så är det. Så. Ja. Och det är bra tycker jag. De ja, inte faktiskt. Nej. Mm. Mm. Ja, att se flaggan hissas var en höjdpunkt i alla fall, tycker Stoltenberg. Som avslutar sina tio år som NATO-chef. Ja, svenskare. ja. Mm. Men no. det, kan, det kan nog stämma. Det är absolut inte alls möjligt och det skulle kunna vara antingen därför eller antingen därför. Ja precis. <laughs> så är det va? Ja, det så ser ja. jag inte. det. Måste jag säga. Ja, Röda Korset vet jag inte. Nej. Internationella hjälporganisationer. Ja, Elon resten. startar raketerna. Fan, vi har ju bara kommit till igår alltså. Ja, men herregud, som sa så, du, hade över 60 inlägg i år. Den ryska regeringen har godkänt en lista över länder som inför destruktiva ideologier som strider mot Rysslands andliga och moraliska värderingar. Alla ekonomiskt fientliga länder mot Ryssland finns också med på listan. Ringat in Sverige där. Jag. Ja, och det får man ju tacka för. För det enda jag kan läsa det är Monark och Resten förstår jag inte bokstäverna ens. Äh, ja, det det står ju bland kommentarerna där. Alltså, uh, det är en intressant grej i, i, i det här. Det är ju faktiskt att... De fientliga länderna där alltså. mm. och, och... Ja. Den är översatt av någon här då, tror jag. Mm. Eh, och, och San Marino är med. Mm. Och, och det var inte så... Det var en Olga Maurina som översatt den. Ja, och, och, och i det sammanhanget skulle man kunna säga så här att Lavro var ju väldigt glad när han var i San Marino. Den här artikeln skrevs ju ja, av Karlhammar. Då, då? Mm, ja. och, och Karlhammar har ju skrivit saker i andra sammanhang om det här med eh, organiserad brottslighet och ja, krogar, som inte ligerar, personal på krogar som inte ligerar sig med den här organiserade brottsligheten. Han kände ju till det där redan då, 2003 tror jag. Va? Mm. Det är talksen, ja. Så det måste ju... och, och nu gör han såna här konstiga då... Lavrov var glad där. Och det var ju anmärkningsvärt. vad typ var han så glad? för det stod ju, det var ju Rubriken innehöll ju att Lavrov var glad också. Och, och ja... Mm. konstigt det där. Det kan det handla om eh, schweizisk, svensk och San Marinos neutralitet kanske. och Kongressen det kan ju handla om 14, neutralitet. 15, ja. Ja. Mm. Det kan det, nog, det, kan det. det ju vara ja. Mm. Det var någon form av lugnaktig neutralitet. Tyckte i alla fall Lars Wilks Som startade en liten stat. I... Det gjorde han. Ja. Och, och det förklarade krig mot San Marino och Sverige. En gaffig var inte heller så där... Nej, man var inte så glad på Sverige. var överimponerad att... av neutrala Sverige. Det var gangsterliga. Gangsterliga. Man, ja, gangsterliga. Ja, ja, ja gangsterliga. Ja. Och, och lite komiskt var det också det här är ingen fråga vem som är uppdragsgivare till det. Ja. Tror jag han får hålla på sådär ja. själv? Alltså. Ja exakt. Jag samlar han på, är det han som utpressar alla andra personligen och mm. Politiker? Och, och jag eller? vet att jag sa när, när från början att det här, för länge länge sedan alltså. När det började dyka upp då. När jag, Pizza, gate och sånt där. Liksom. Och det det ju, var ju fullt med mineringar i och, och, det där. Men det, och då, och då sa jag också att det, det är inte själva poängen i det här. Alltså, utan poängen är det här att det finns underrättelsetjänster inblandade i det här. Det är hållhaksbusiness myntade jag uttrycket en gång då. Det är, det, liksom. det är hållhakarna. Det är det det här handlar om. Det handlar inte om barnen. Det handlar inte någonting om det där. Alltså. Och att... De inte, alltså underrättelsetjänsterna, skulle ha absolut kontroll över allt sån här verksamhet. de måste ju veta vad som händer. Det får som sagt inte uppstå några... Fri... Det är ingen fri konkurrensmarknad det där alltså. Det fungerar inte då. I nej. nej, nej, nej. Men, nej, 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 nej. Ja. Det, det kan det bara finnas en. Ja, there kan be only one. Det, det är ja. som Sauron, rätt alltså ja, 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 Det visst. kan bara finnas en. Mm. Det är ingen massa... Och, och, och där kan man ju säga så. så här att underrättelsetjänster utan telekom. Det, är, det, är ju ja, så du, det blir ju lite grann tillbaka. som Rothschild och Brevduvorna då. Alltså. Ja, gå tillbaka till Brevduvorna. för ja. ser ju hur jävla effektivt det blir. Ja, och det här är alltså samtidigt som det kommer sådana här ryska listor med, med fientliga länder. Ja. Men det är ju konstigt. Mycket. Mycket märkligt. Ja. Eftersom det är oberoende av varandra. Ja. Alltså det är bara och, och när Vladimir Putin påtalar för Tucker Karlsson att Ryssland har gedigna arkiv så ja då kommer snart sanningen. Som samarbetar med nazisterna så långt före 1938. Jag tror inte det är bara är det som kommer fram. Man skulle kunna tänka sig att eh, ja man ska väl inte föregripa händelserna på det sättet men man skulle kunna tänka sig att var en ut, eller uppgift så att säga, publiceras eller så att säga, briserar eller bryter in eller hur man nu väljer att och uttrycka det. Så... Kommer till allmän du. Ja, men, men, men ju precis. Men, men den börjar någonstans och där, som en del av så att säga, den berättelse man vill förmedla inom folkbildningen i det här. Så man skulle kunna tänka sig att nu har Tucker Karlsson tagit ett jävla grepp på underrättelsetjänsterna. Han tycker de verkar rätt värdelösa alltså FBI. Mm. Det, det, det framgår ju. Det tror jag ingen har missat. Ja, han är inte nöjd med att han läste hans mejl. Eller? Nej, nej, och jag är inte med någonting egentligen. Nej, och, och, och nu verkar, det, det får man förstå. Och nu verkar och de här... Så att säga, insatserna som har gjorts mot Donald Trump, då, och de här patsis och, och sådär. Så, så man skulle väl kunna tänka sig en väg i det här eh, som man skulle kunna begagna sig av, det är att Vladimir Putin ger eh, handlingar till Tacke Carlsson. Vilket om... han ju faktiskt gjorde inför kameror. Typ så ja. Mm. <laughs> då kan ju liksom ingen klaga på då finns det ingen anledning att kritisera. Det är Vladimir Putin. I amerikanska befolkningens ögon alldeles... ja, har han ju fått uppgifterna därifrån. Om det sen visar sig vem som mördade Kennedy, vem som mördade Olof Palme, vem som sänkte Estonia och, och så vidare. Man kan ju väva in vad som... Mm. Vi är ju färgade av det här med budbäreriet. Alltså. Vi ska gärna skjuta pianisten. Mm. Ja. Alltså. Så det gäller ju att tänka mm. på det åt andra hållet också. Mm. När, när det här det ska man, spelas det, det, ut. Alltså. Det får, ja, det får man alltid ha hänsyn till. Klart, ja. Ja. Sådär och, och ja, mycket märkligt alltså. Mycket märkligt. Nej, inte alls märkligt. Det är helt självklart att det är så här helt enkelt. Det är inget annat. Ja, och Diddy där alltså. Och mm, konstigt. Man kanske kontaktar en underrättelsetjänst. De skulle ju liksom han kunna berätta om. Eller... Då kanske de vill att han ska berätta om det. Då de börjar komma en massa idéer om att han ska bli mördad här och det verkar inte helt otroligt. Nej, det gör det absolut inte. Äh, äh. Faktiskt. Nej, jag tror inte det blir en ny Epstein på det sättet. Även, även om man skulle äh, begå självmord. Mm. Mm. <laughs> Så det, mm. det är något annat det här alltså. Det är... Ja, faktiskt. Ja, det måste det vara. Ja. ja men det, alltså, det kan ju inte vara en slump att tre skivbolagsdirektörer avgår dagen efter. Nej. nej. Det kan ingen tro på. Mm. Ja. Nej, det kan ingen tro på. Ja. Mm. Ja, du. Det är ju inte. Vi har ju inte kommit någonstans, alltså. Nej, oss är det <laughs> ja, faktiskt alltså. Och, och, den, där, och den här uh, historien med, med uh, Alfa Jedd alltså. Ja, Då är det ja, det som... han Haralds, uh... ja, då det Alfa al och hans pappa ja. Mohammed. Hon... Ja, han ja, det där ska... är ju lite, lite speciellt alltså. Ja. ja. Det... Och det är inte mindre speciellt för att det kommer just nu i dessa tider. Nej. Nej, samtidigt med Diddy och... Ja. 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 Och om det nu skulle stämma att han höll på med sådana här gubben. Jag undrar om underrättelsetjänsterna kände till det. Ja, kanske det. var. Ja, kanske det. Var. Det skulle man väl kunna säga. alltså. De är mm. i alla fall intresserade av Diana, det är jag helt övertygad om. Det är jag också helt säker på. Ja. Mm. Yes. Och, och de behövde väl skydda kungahuset och det var väl ingen risk att hon skulle jobba så hårt för det. Så kan det nog vara. Mm. Hon verkade inte helt nöjd med den familjen. Nej. Ja. Ja, nej, det, det tar ju fart i alla ändar liksom. Ja. Mm. Faktiskt. Och... Och det kommer att ta ännu mer fart. Ja. September är ju faktiskt inte en hel vecka jag kommer på september. Mm. Ja. Faktiskt. Oktober vill jag... Jag orkar inte ens tänka på oktober. Nej, det är Red oktober på gång. Alltså. Danska Vino har ett litet ljus som lyser fram i mörkret och målet i sig ser ut som Donald Trumps profil också. Ja, ja, alltså. ja i dagens Photoshop har ju funnits länge, men... Ja, ja, ja. ja. Och Englands ekonomi är ju vad den är. Deras produktion har ju, eller realvärdeförädlande kapacitet skulle man kunna säga, har väl egentligen aldrig varit så där riktigt bländande, va? Nej, den uppfattningen har jag aldrig haft. När det mm. gäller det. Mm. Faktiskt. Ja. Och om Sverige är ett litet exportberoende land så har de alltid varit ett litet importberoende land. <laughs> ja. ja det, är det är Ja, men med de mustiga timmarna så får vi väl anse att vi har börjat veckan i alla fall. Det kommer bli några timmar till den här veckan, det är helt säkert. Ja, det ser så ut. Ja. Mm. Jag tror det eskalerar på då kärnvapenfronten då. Eh, ja, det lär det göra. Mm. För nu är det långt kvar till valet. Jag tror det eskalerar på nazist Absolut. Jag tror det kommer närmare att folk börjar förstå det här med att det är inte brevduvor och råttskilda alltså. Mm. Så. Uh, inte ens... Samtidigt så tror jag att de kommer bli jävligt bekymrade över den ekonomiska utvecklingen. Så. Mm, mm. Det blir mycket på en gång nu. Ja. För alla. Det är ju det. Ja. Men som sagt, det gäller att hålla monetärmekaniken lite i handen hela tiden alltså. En det... stadig stund, grund att stå på. Mm, det är Helt mm, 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 mm. klart. Och, och inte gå bort sig i de här Ja ah, vad ska man säga ordsalladen eller bankprosan alltså. Det där har det ingen alltså det, det finns några saker man ska kunna eller förstå. Det är att eh, värdet då är ju skuld alltså. Och en mm. sån har alltså ett dominellt belopp, en löptid och en räntesats alltså. Det är vad det är. Ja. ja. Och de ska alltid ha tillbaks mer än vad de har gjort och ju mer de har gjort desto mer ska de ha tillbaks. Ja. Det är liksom. Det är inte skitsvårt. Det är, det är det. Nej. Vilket gör det är hyfsat lätt genant att det är så många som köper in på det. Ja. Men fine, det har etablerats en lång tid och ja. lager på lager. Luk, ja. luk, Kära vänner, vi tackar för dagens uppmärksamhet det det. och vi återkommer på onsdag som allra senast. Sen får vi naturligtvis rycka ut om det sådär och, och prata och, och mm. Om det blir något sådana här... det internationellt vatten utan Ja, om, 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 det, om, det, om, det, om det är så alltså, att man måste hålla på med överflygningarna som antyds mm. från vissa håll då. Att, ja, men då, då måste vi nog ta ett litet extra session med det, va? Mm. Bara det ämnet då. Mm. Det lär det bli i så fall. Det lär det bli i så fall. Vi önskar er en trevlig kväll så hörs vi senast på onsdag. sing mm. sing